Ja, kära vänner, då är det dags igen, alltså. Fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt. Ja. Det är de tider när epitet och invektiv tar sig till nya höjder och beskriva saker som ja, normalt sett inte riktigt kopplas alltså till uttrycket. Ah, jag vet du fan, alltså. Ah, det är monsterhöjningar på G. Alltså. Monster. Ah, läskiga grejer, alltså. Det kan vara ägnat att uh, framkalla känslor. Det kan vara det. Jag vet inte riktigt. Det kan vara något syfte bakom det där. Mm. Vi skriver den 16 nionde 2022. Ja, alltså... Fantastiskt. Och det är fredag. Det är fredag. Och på fredagar är det dags för ett fredagsmys. Ja, är det fredag, Det är, ett, det är fantastiskt roligt. Alltså. Jag tycker det är roligt. Nu tycker jag det här är riktigt, Riktigt roligt. Och det tycker ju inte alla naturligtvis. Men jag tror de flesta börjar se ungefär vad det här ska landa i för någonting. Och hur det här någonstans ändå tycks vara, ja vad ska vi säga, lite kanske rent av planerat eller? Är, är det för mycket sagt? Har jag överdrivit då tror ni? Nej, jag är inte säker på det. Alltså, det kan vara så att det är planerat. Alltså, det, det ska nog inte uteslutas faktiskt. Det tror jag inte. Och... Ja, det kan vara så att det här handlar om folkbildning, alltså. Mm. Det kan vara så att det här handlar om att människor ska förstå vad det är som sker i verkligheten. och ska få en bild av verkligheten som på något sätt skapar en viss dissonans, alltså. Mm, kognitivt, alltså kognitiv dissonans. Men ändå inte gör att tvär slår tvärnita, alltså, utan att folk... Fan, här är inte klokt. Så här kan vi inte ha det. Ja, hur kan det vara egentligen? Kan det vara så? Kan det här vara jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt baserat på en stingoperation som alltså är rätt så omfattande? Skulle vi kunna säga? Det känns nästan lite så. Va? Jag skulle nästan vilja påstå att det kan vara så. På hela taget? Mm. Det är ju lite åt det hållet det här faktiskt. Ja, och ni ska ha det största av tack. Verkligen alltså. Ni ska ha det absolut största av tack för det ni gör. Och att ni utgör den förändring vi vill se omkring oss i samhället. För bara om individen faktiskt utvecklas kan samhället, samhället utvecklas till det vi vill se. Alltså det här med att vi ska göra saker. Ja, vi kan väl gräva gropar eller göra någonting annat. Ja, är det någon som har någon idé om den direkta lösningen för att individen, utveckla individen genom något praktiskt handhavande? Ja, har en, liksom en påtaglig åtgärdsplan för det. Alltså rent, man behöver inte tänka så mycket, men man kan göra saker istället bara. Mm. Ja, då tycker jag att den ska slänga ur sig det och komma med det på en gång här alltså. Jag tror inte vi befinner oss i den situation vi nu befinner oss i på grund av att människor har tänkt för mycket i vart fall inte i fråga om kritisk självrannsakan känslogrundande värderingar, alltså emotionell självförståelse i det här. Mm, nej, det tror inte jag. Men man får tro vad man vill, det är som vanligt. Alltså, det är inga konstigheter med det. Man får liksom tro på vilka tomter och troll. Och, och tror man då att det finns liksom en, en rent praktisk lösning och, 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 och att faktiskt människor är tillräckligt utvecklade som det är. Och det här har bara blivit lite otur, en liten glitch eller vad man säger. <laughs> Ja, en slump eller ja, otur, det är ju vad det är, natur är när omständigheter kommer till förberedelse. Möjligen kan det ju vara så att vi har hamnat i den här situationen därför någon har planerat att vi skulle hamna i den här situationen. Det kan ju vara så också. Mm. Och då menar jag inte bara nödvändigtvis i det här folkbildningsprojektet som det ändå har ändå pågått en stund nu och har så att säga tagit resan en bra bit på vägen. Alltså. Mm. Nej, men det här andra, liksom den här enskilda nyttomaximeringen som drivmotor. Mm, det kan vara ja. det. Mm. Det är klart att det känns otåligt. Och så är Det naturligtvis. Och det är en otacksam uppgift det här med det att pyssla med upplysning till ledning och vidare upplysning och ledning. Mm. Och Det går alltså inte att tala med alla på samma sätt. Om inte annat borde man förstå det om man ser till hur det här har utvecklats historiskt. Man borde förstå att språkvården spelar roll. Ord spelar en roll i de här sammanhangen. Och ord påverkar tankar. Och det, det här är ju faktiskt otroligt konstigt. Mm. Det är mycket speciellt, men ni ska ha det största av tack för allt ni gör. Verkligen! Ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ett jättetack för att ni hänger på Telegram-tjänsten. Och som vanligt, stort tack för att ni hakar på, och underbloggar och framförallt Free People's Movement, att ni låter engelsmännen komma in i matchen lite grann. Det kan ju vara trevligt för dem att göra. Och Vi kan väl börja lite grann på just det där temat, för den här John Cleese alltså är på driven, eller har varit på driven i norra Sverige och, och har varit på driven i en Sverige-turné och han var inte så nöjd med hotellen varken i Umeå eller Luleå när han uppträdde där då i början på september. Och det där är lite komiskt faktiskt kan jag tycka då. Och det är inte minst utifrån att jag och Conny var på resa, och var just i Luleå, eller Umeå och Luleå och i den ordningen. Och vi konstaterar ju då någonstans också, åtminstone när man diskuterar hur tingens ordning ser ut och vad som har lett oss hit och kanske förde in det hela på lite mer av det själsliga planet. Så, så kunde man konstatera att man i, i vart fall i en stor del av den indianska befolkningen där i uppe då tyckte att eh, fordigheten var inte riktigt guld när det gällde kommunikation. alltså. Det var alltså röksignaler och, och Ja, gutturala ljud och gestikulerande i alla ära, va? men ord är ändå ett något mer precis kommunikationssätt. Det var alla kvinnor eniga om i alla fall. Några män eh, ja, tittade misstänksamt på honom och undrade vad ska du göra nu? Liksom? Ska du förstöra hela friden här hemma nu? Ja, sådär. Det var, det var ju lite sådär kanske. Mm. Ja, ordkajheten är inget jättestort plus. Saknar man ord på... på ja, i någon stor omfattning så där, då blir det ju svårare att sätta ord på sina tankar någonstans. Också. Det är ju svårt att kommunicera. Det är jättesvårt att kommunicera tankar och känslor utan ord. Mm. Det spelar ingen roll hur mycket man gräver grop eller hur man går runt och gör saker. Alltså, görat. Det har ingen stor betydelse faktiskt. Nej, det kommer inte att spela någon roll. Det handlar om att förändra tankesättet, det handlar om att betrakta sig själv och sin egen roll i tillvaron, i förhållande till sina egna känslor, i verkligheten. Vara ärlig, uppriktig mot sig själv och andra i den delen. Mm, lite grann där. Men, men hur som helst, alltså, det är inte riktigt guld och tiga och silver Ja, att prata då. då. Och, och i så fall, om man, om man ska ha ett samhälle, det är ju inte det av någon anledning. Men vi har ju lärt oss att vi ska sköta oss själva, skit i andra. Och, så här. Mm. och mannen gör kläderna, höll Men det gör ju inte det, utan det är kläderna som gör mannen. Och det var ju faktiskt eh, sådär. Lite så skulle man kunna säga. och I, i den meningen så... I, det, här är ju, det här är ju lite speciellt och det, det går ju för naturligtvis många förbi då eh, som till en följd av det. och, och John Cleese misstänker nämligen att Anledningen till den dåliga servicen han fick på hotellen var att man i norra Sverige, Indien, alltså, inte pratar engelska. Hotellpersonalen i Luleå och Umeå gömde sig bakom pelare istället för att möta min blick. och Jag är väl inte så farlig, eller? Sa Klis till Studio 1 i P1. Och det, det kan man kanske hålla med om, att han verkar inte särskilt farlig om Klis på det sättet. Nej. Och ja, men Vi upplevde ändå att det var lite ordkarghet i miljön och atmosfären. Det gjorde vi verkligen. alltså. Och, och Man kan väl säga så här att det verkar det drabba kvinnor lite hårdare än vad det gjorde av män. De hade nog lite som köpt in sig lite grann på... Ja, vad ska vi säga? Samhällsmyten, i den meningen. Mm, det var nog inte så lite heller. kanske då, sådär. Och, men, men utifrån det här då så kan man ju violblygt kanske ställa sig frågan då om Publiken då i John Cleese var verkligen skratta på rätt ställen under föreställningarna. där då, då. Och, och Alltså med avseende på de anförda misstankarna om språkliga brister alltså i engelska. då för Vi föreläste ju på svenska, så vi kan ju inte veta det. Men eh, blev det inte lite tokigt då för John Cleese då, om han inte pratade svenska? Var det lyckat, till där? då eller? Nej, jag vet inte. Skämt åsido, alltså, det är ju det är ju vad det är helt enkelt. Och ja, Var och en får ju tänka ut vad, vad gör så, Sveriges Radio när de publicerar sånt här egentligen. <laughs> Föreställningarna, de var jävligt lyckade alltså. Ja. Och, säger han att indi indianerna är sådana jävla idioter, så det var någon som fattade skämten och så skrattade och skrattade alla andra därför. då, då. De vågar inte hålla isär där. Nej, de måste gå med, gå med flocken. Ja, det är möjligt. Jag är inte där, så jag vet inte. Men det är i fräckaste laget, skulle jag vilja påstå. Att komma med sådana insinuationer. Mm. Det är ju det. Tyvärr, för Axel Oxenstiernas del, så håller ju det här på att vattnas ur i och med internet och att informationsrörligheten är bra så mycket större på horisontalplanet än man den någonsin har varit tidigare i människans historia. Det måste man också komma ihåg i det här. Mm. Och det här är ett folkbildningsprojekt. Sen kan man tycka vad fan man vill om det. Alltså, det, är det. Det här är planerat. Det här är planerat och strategiskt koordinerat också. Sen får man tycka vad fan man vill alltså. Ja... Och det kan man ju tycka är trist eller inte. Och vi ser ju den här monsterräntan kommer nu. Det är liksom... Det är förstärkningsuttryck i det här som är... Det är ju helt otroligt. Varför går det här ut på att stabilisera systemet? Har inte det varit den mediala uppgiften hittills åtminstone så länge vi känner till det? Vad är det här för något litet grepp nu då? Mm. Det är ju en förändring någonstans. Och sen är det uppenbar grej att John Cleese faktiskt inte framträdde och hade sina föreställningar på svenska. Ja, det är ju som det är, liksom. Faktiskt. Och Det måste ju vara sällsynt roligt om de körde rullande text också, till det här till med, med skämten och på förhand. Det verkar ju väldigt spontant då. Mm. Det förtar ju inte alls det här. Nej, ja, i så fall. Så hur man än vrider och vänder på det, har man arslet bak nu i det här. Och det är faktiskt meningen. Det är meningen. Och Det här med att vi återkommande tjatar om det här, den här historien då, hur det här har planerats och så vidare. Då kan man säga så här, att säga att vi måste gå tillbaka åratal för att förstå hur alla bitar passar ihop, skulle vara, ja inte bara veckans understatement, det skulle vara århundradets, förra århundradets understatement också. Vi skulle behöva gå tillbaka år Ja, massor alltså och flera geopolitiska lager. Men låt oss för närvarande ta ett steg tillbaka ungefär två och ett halvt år till februari 20. Då, då dåvarande utrikesministern USA, alltså Mike Pompeo, han det med Memory of understanding och Clean Internet och den före detta CIA-chefen där alltså. Ja, kom några kommentarer till National Association of Governors. och... Det är några uppriktiga uttalanden från Popeo och det har här varit rum fullt av sittande statliga guvino, guvernörer. Alltså. Förra året producerade en kinesisk regeringsstöd ta tankesmedja i Peking en rapport som utvärderade alla de 50 amerikanska guvernörerna och deras attityder till Kina. Det stämplade var och en av de här då, då, som antingen vänliga, hårdföra eller tvetydiga. Jag låter dig själv bestämma vad du tror du tillhör, sa han till församlingen då. Men någon i Kina har redan gjort den här bedömningen. Och eh, aldrig har man någon gång sett en sittande utrikesminister avge så direkta kommentarer till en publik som förväntade sig mer av ett peppande tal, helt enkelt. Man kan lätt se att han sa till de här guvernörerna vi ser vad ni gör, alltså Mike Pompeo ser vad de gör. Och det kan man ju tycka var ett konstigt sätt att uttrycka sig på. Men som sagt, om man inte har förstått att det här handlar om att bekämpa den djupa staten, att den djupa staten finns i Kina, ja då har man inte förstått särskilt mycket än. Och nu börjar de här artiklarna komma, alltså som beskriver vad som har hänt egentligen. Och det gäller att komma ihåg många saker, alltså få vid på perspektivet för att kunna korstabulera. Och Om vi hoppar fram då ungefär ett år, då eller precis ett år, det är 2021 då, och föreställ dig att vakna upp en morgon och upptäcka att den nuvarande chefen för National Intelligence Avril Haynes, eller för detta eh, DNI före henne John Ratcliffe, plötsligt hade försvunnit. Och, och Man menar då, helt bokstavligt alltså, det skulle vara ganska lätt för historien om den kinesiska avhopparen att vara ett avlägset minne med tanke på den absoluta uppsjö av händelser som har inträffat under de senaste åren. Men en dag tillbaka i februari 2021 kom den kinesiska viceministern för statssäkerhet, Dong Jingwei, hädanefter eh, kallas GJ, ja, upp och hoppade av till USA med sin dotter och placerade sig under ett skyddande förvar av amerikanska tjänstemän. Det här var hela två veckor in då på Biden-administrationen och, och det låter ju lite konstigt. Och hur kan det bli så här då? Var inte Biden då i Djupa staten? Jo, det är han ju i och för sig, men han har inte så mycket val annat än att göra vad han är åtsagd. Så har det varit hela tiden. Det är ingen liksom tillfällighet att det blir så här. Det här är riggat, planerat, koordinerat mellan de intressen som motverkar den djupa staten, ja, vars kärna... Det är liksom vår omgivning, om vi säger så. Ja, och eh, som sagt, eh, det här är någonting som man skrev om i Newsweek och här är rubriken. Hörligt i mystik är inte ett avhopp. Ja, hörligt av sin natur. ja Man må ju kalla mig galen men jag kämpar för att komma ihåg senaste gången någon telegraferade antingen tidpunkten eller karaktären för sitt eget avhopp. Men, men kanske är mina journalistiska förväntningar på Newsweek lite för höga ändå alltså. och ja... Det var ju intressant det här eftersom alla de första rapporterna från juni 21 pekar på exakt samma punkt som GJ hoppade av till USA med potentiellt skadliga bevis om det påstådda ursprunget till covid-19. Ja, uppföljande rapportering, vilket är kod för att vi hoppas att du inte läser det här, avslöjade att GJ påstås ha lämnat den amerikanska underrättelsetjänsten en lista över amerikanska tjänstemän som skickar underrättelser till Kina. Jaha. Namnen på kinesiska spioner som verkar i Förenta staterna. Det, det verkar vara en del av viktig information att lämna utanför ekvationen nu. Eller kanske? Är det inte det? Om det här är koordinerat, är hade det där varit viktigt att veta då kanske? Varför betedde man sig som, som gjorde? Var det för att exponera det här kanske? Kan det ha varit så? Kan det ha varit på något annat sätt? Jag vet inte faktiskt. Man får fundera lite på det där om man inte ser det, tror jag. Ja, ja de här... Ja, det verkar knappt eller det verkar verkligen vara en del viktig information att lämna utanför ekvationen. Det är ju så, alltså. Tillbaka i juni förra året var Jennifer Van Lahr, eller Vandelaar, från Red State den första att rapportera att Gigi hade hoppat av till väst. Alltså. Men sedan den historien ja, så så slog igenom så har, har det kommit häpnadsväckande mängder information i, i den här saken. Alltså. De finansiella dokumenten för organisationer och regeringar som tillhandahåller forskningsfinansiering om sars cov då, ja, på grund av biologisk krigföring. Ja, det har vi ju hört lite om. Var det något med Ukraina det här kanske? Jag vet inte det är heller. Prognosmodeller för förutspådd förutspåd spridning av covid-19 och förväntade skadorna på USA och världen. Ja, översättningen för det är ju då naturligtvis att det här är planerat då. Vad konstigt. Tänka sig. Ändå alltså. Ja. Ja, det är ju verkligt märkligt alltså. Namngivna kinesiska spioner som arbetar i USA eller går på amerikanska universitet. Namn på amerikanska medborgare som tillhandahåller information till Kina. Detaljer om möten som amerikanska regeringstjänstemän hade med kinesiska spioner. Finansiella register som visar affärsmän och offentliga tjänstemän från USA som har fått pengar från den kinesiska regeringen. Lågnivådetaljer om hur den kinesiska regeringen fick tillgång till ett CIA-kommunikationssystem. Detta ledde till döden för dussintals kineser som arbetade med CIA. Som ett resultat förstördes det amerikanska spionnätverket i Kina nästan totalt. Alltså. Men den större punkten som vi måste köra mot är inte vem som hoppar av eller vad de levererar när de hoppar av. Och det här ska man inte missförstå. Det är viktiga punkter, men de är ändå lite sekundära just nu i alla fall. Då. Och vad som är avgörande är hur han den här, hoppade av till CIA då. Eller vänta. Han hoppade inte av till CIA ju. Så var det ju. Ja. Var det med FBI3 han hoppar då? Nej, det var inte Det var inte där heller. Konstigt alltså. om någon anledning bestämde sig tydligt för att hoppa av till Defense... Intelligence Agency, DIA, då? Men varför är det här viktigt nästan ett och ett och halvt år efter att han hoppade av? Det är ju konstigt. Det skickade i alla fall ett intressant meddelande att mannen som känner till alla kinesiska spioners identitet i USA då valde att hoppa av till DIA. Och endast DIA också. Det rapporteras vidare att DIA inte delar informationen med, med, eller som man fick då med, med varken FBI eller CIA. Och, och nu, varför är det viktigt? Har, är det någonting om korruption på gång med de här tror. Kanske det går ut på, eller vi kan säga enkelt så här, vad ska vi med om där till egentligen? Man, man måste börja komma till den slutsatsen. och Sen får man gå ut och gräva lite gropar om man tror det är bättre att göra det än att skaffa sig själv förståelse för de här sakerna. Det kan jag säga på en gång. Alltså man, så, mm. Det är bra att förstå sin omvärld lite grann om man vill så att säga, påverka situationen i någon egentlig mening. Ibland kanske din fiendes fiende inte är din vän, men det kan säkert vara till hjälp när omständigheterna kräver det. Vi ser att det här som pågår nu, den fortsatta exponeringen av korrupta FBI, FBI och CIA i en tid då man som amerikan egentligen behöver lita som mest på de här och med hänsyn taget till vad som händer i omvärlden naturligtvis. Men just det IA alltså, DIA alltså. Det, ja, det kan vara en helt annan historia. Låt oss inte glömma bort ursprunget till DIA i ljuset av vad vi vet. Och så fortsätter vi att avslöja då om dess motsvarigheter, ja, FBI och CIA gör samma sak. Hur var det där med den här stingoperationen nu? Vem var det som stod för den nu igen? Det var i så fall de här som ska försvara då befolkningen och konstitutionen tror jag. Eller? Det kan det vara. Ja, det kan det vara, ja. Mm, precis. Och då kan det vara bra att ha den underrättelsetjänsten med sig, eller hur? För de har ju en egen då. Mm, det kan ju vara en bra grej, så alltså. DIA erbjuder i alla fall en fristad för den här avhopparen, en plats där den kritiska mängd information som man hade erbjuda löpte minst risk att bli begravd i den amerikanska underrättelsetjänstens avlopp, alltså i korridorerna där skulle man kunna säga, arkiven. Men det som är mest intressant är att DJ hoppade av till DIA under en Biden-administration alltså. Och, och ja... På, på något konstigt vis, alltså som aldrig har hänt förut, eller på något liknande sätt, då hölls hans beslut att överlämna sig själv till DIA så hemligt att varken FBI, direktören Christopher Ray, då, som för övrigt lär spela dubbelt, som vi, som vi uppfattar i alla fall, Och CIA hade någon kännedom om det här. Och, och, ja, är det någon som kommer ihåg något av det här överhuvudtaget? Nu är det dags att påminna sig det helt enkelt. För det här är det bara att kolla upp, alltså, det är öppet, det, finns bara att, det är bara att slå. Det står nästan på Wikipedia alltså. Ja, det är lite udda får man nog fan säga alltså i det här läget. Och, ja, finansiella register som visar amerikanska affärsmän och offentliga tjänstemän som har fått pengar från den kinesiska regeringen. Ja, Finns det någon sån här Hunter Biden, är det en figur som har liksom någon koppling till någonting? kanske till Joe Biden? Jag vet inte, har de fått några pengar alltså? Och, och, och vem vet ens hur många andra som finns ildsyltade i den här typen av verksamhet? Det är ju det är väldigt konstigt det här alltså. Ja, och när man tänker tillbaka upp i den här artikeln då från början då och det här rummet fullt med guvernörer som tilltalades av utrikesministern Mike Pompeo. där Var det en intressant dynamik i det här? Alltså. Han, han tilltalar dem inte bara som utrikesminister utan kanske ännu viktigare i de här sammanhangen. För han borde ju veta en massa saker kring det här. Det borde han väl kanske ändå. Han var ju ändå chef för CIA innan. Någon koll borde han ju skaffa sig då. Och om det här var en så att säga strategiskt planerad stingoperation som påbörjades för länge sedan. Vad gjorde egentligen Mike Pompeo där på CIA, tror. Ens? Ja, vad gjorde han där ens? Det kan man fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Och Det är ju liksom att någonting som... Ja, man måste nog säga att det ligger i farans riktning att Mike Pompeo hade fatt poängen i det här. Och, och, och om man inte tror att han kan eh, ljuga, stjäla och bedra eller hur han uttryckte saken. här så mm. Det är nog så i alla fall ändå. Alltså jag tror nästan man får nästan intrycket att nu har det redovisas så mycket delar av det här så att det börjar bli svårt att missa alltså. Mm. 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 Och samtidigt så taktar då utvecklingen går i takt, även här hemma inrikespolitiskt. Är det möjligt att den perfekta tajmingen vi är så vana i att se från Donald Trumps sidan, till sidan som verkar mot den djupa staten, att visa sig ännu en gång? Alltså, leverera avhopparna slutvarorna och de hamnar på en viss golfanläggning i Palm Beach också, för säkerhets skull? Finns det delar av de här grejerna som är avklassificerade av Donald Trump? mm som FBI snodde åt sig hus i sen. Mm. Ja, tänk vad dumt det kan bli då. Vojne, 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 vojne. Då är det inte roligt för Nancy Pansy. Nja, det är det inte. Inte för Jon Kerry heller, tror jag. Det finns en hel del människor som tycker att livet är nog rätt trist nu, skulle jag vilja påstå. alltså. Ja. Och eh, DIA etablerades av JFK då för stunder i tid precis som denna. Ja... och ja, Vad ska vi säga? Det kan ju inte möjligtvis anses vara första gången som Donald Trump refererar till en sida från en 35-årig spelplan. Mm. Det är ju märkligt. Alltså. Det verkar ju lång tid tillbaka det här. Alltså. Det är ju inte från förra veckan. Det verkar ju definitivt inte vara någonting som har pågått sedan den dagen som Donald Trump tillträdde presidentenbetet. Det måste ha varit åtminstone en vecka tidigare kan man ju tycka. Eller? Det kan man inte tycka. Men det är inte planerat. Det är ingenting. Nej. Just det. Det är ju inte det. Nej. Ja, och, och vad man ska säga så här, i, i grund och botten kan man säga så för många är ju kritiska mot det här, att ja men varför gjordes det här med vaxet och varför gjorde han det ena med andra? Och det andra? I det här får man ju liksom acceptera det faktum att det här med collateral damage faktiskt gäller åt andra hållet. Det är ju så. Alltså alternativet till att inte göra det här, alltså att rulla med smällen, ducka under och sen gå upp och nypa till. och sådär Det är liksom mycket, mycket mycket dyrare. Man måste rulla med det här först. Mm. Sen kliva av. Och sen sätta in motverkan. Det är bara så. Och, och, och är det så att det kostar på vägen, då är det, så det finns det ingenting att göra. liksom det är ingen mening med att åsamka ännu större lidande än vad som faktiskt är nödvändigt. Det som är nödvändigt är ju nödvändigt och kan inte undvikas. Och det är viktigt att minnas i det här läget nu. Det är så också. Sen kommer det naturligtvis att visa sig vad de här olika medicinska och biokemiska effekterna är av olika preparat hit och dit. Alltså. Om det så framkallar polio eller vad det nu må vara. Liksom. Men det är ju ändå sekundära och underordnade frågor som redan är beaktade och hanterade i den meningen också. Det går inte billigare och det kommer att visa sig. Man behöver inte ha någon oro för det. alltså. Det är bara att se till oss själva och se hur mycket reflekterar vi över de här sakerna som jag just har gått igenom här nu, egentligen. Jag menar, man behöver man vara osäker på om det här är planerat eller inte? Men Det är såklart man inte behöver. Och Vi kommer få se fina exempel på det här, här hemma. Var så jävla säkra alltså. Och eh, ja, som sagt hotellpersonalen i Luleå och Umeå gömde sig bakom pelare istället för att möta John Cleese blick alltså. Och ja, vad, vad ska man säga? Ja, det, det är ju som det är helt enkelt. Det, det kommer att bli... Eh, Bra. Det kommer att bli lidande också, men det går inte att undvika. Det går inte. Och vi måste göra det vi gör, annars blir det ännu mer lidande. Om vi inte gör det. Det är så det är. Den bistra verkligheten som nu står för dörren. Och. Och det kommer alltså omvälvande tider när man i olika medier blir tvungna att torgföra idiotierna i klartext. Alltså. Och, och Det är naturligtvis fantastiskt då för svensk vidkommande när, när två svenska bolag granskar för misstänkt handel med, ja, det, det finns ju sånt här som blodsdiamanter och mineraler också i samma sak, kategoriseras ja, som, vad ska man säga, som råvara betraktat tillkomna, tillkomna på, vad ska man säga, I, ja det är brott mot mänskligheten den verksamheten i princip alltså. Och de båda, här, så här skriver man alltså i Dagens Industri, alltså. de båda bolagen har underrättats om att de kan komma att kontrolleras. Det innebär att de ska skicka in dokumentation till SGU-myndigheterna alltså, i, i form av exempelvis fakturor, och transportdokument och en tredjepartsgranskning. Myndigheter kan också göra inspektion i bolagets lokaler sen. Och om SGU upptäcker några missförhållanden uppmanar bolaget att korrigera de här. I vissa EU-länder finns det utöver det även möjligheter att utfärda sanktioner, men eh, inte i Sverige. lägger det till ja men det Vad är det då för jävla mening med att göra? Det finns, händer ju ingenting. Det är ju liksom det jävla nyset. Och Myndigheten säger så här, vi har inga påtryckningsmedel i form av viten i Sverige. Däremot tror vi att svenska företag inte vill hamna på en sån lista, säger Peter Åkerhammar, men medger att det är oklart om SGU kommer att offentliggöra uppgifterna. I nuläget så omfattas de av sekretess. Då, för säkerhets skull alltså! <håll> ja. Ja och De här konfliktmineralerna då är ett stort problem på vissa platser i världen. Det handlar om brytning av bland annat annat tantal, wolfram, wolfram och guld. Då, som ofta sker under svåra missförhållanden och kan finansiera väpnade grupper och så vidare. I den mån inte djupa staten lyckas med det konststycket. De kan ju möjligtvis betala då för den här ja, brytningen då, så att säga. De här råvarorna så har de ju betalt till båda ändarna, så att säga. Mm. och De får jobba av sin egen terrorism helt enkelt. Ja, det är ju liksom lite skrattretande. Fast det är tragiskt. I ett försök att stoppa det infördes en ny EU-lag i fjol som alltså inte alls innebar någonting, som innebär ett löpande tillsyn av större importörer av de utpekade mineralerna. I Sverige är det myndigheten SGU som har fått uppdraget och nu pågår den första kontrollen av fjolårets importörer enligt dokument som det tagit del av och importerade 445 aktörer i de aktuella mineralerna, Bara 15 företag importerade tillräckligt stora mängder för att beröras av förordningen. Två av de här har importerat från de områden på EUs lista över konfliktdrabbade områden eller högriskområdena. I båda fallen handlar det om Wolfram från Indien. Man får importera från de här områdena men då måste man se till att det sker på ett och visa att det sker på ett korrekt sätt, säger den här Åkerhammar. Volfram är en sällsynt mineral som används i bland annat verktyg och maskiner för till gruvdrift. Vilka bolag som ingår i SGUs kontroller omfattas av sekretess? Alltså. Jaha. Men verkstadskoncernen Sandvik som bedriver, beskriver sig som världsledande leverantör av volframpulver bekräftar att de har kontaktats av myndigheter och att bolaget importerade volframmaterial från Indien i fjol. Alltså. Myndigheter ska utöva tillsyn av aktörer som importerar mer än en given mängd, från 30 kilo till 4 miljoner kilo. Då av konfliktmineralerna guld, tantal, tenn och wolfram. Syftet är att främja ansvarsfulla inköp och öka spårbarheten i leverantörskedjan för att stoppa missförhållanden, brott mot mänskliga rättigheter och finansiering av väpnade grupper. Och man tror ju fan inte att det här är sant. Alltså, det är ju som ett jävla skämt alltihopa. Alltså. Ens... Och, och det är ju inte skämt, det är ju på allvar alltså. Det är ju helt otroligt alltså. Förordningen börjar gälla i januari i fjol och i år sker den första kontrollen av SGU. Enligt presschefen och Johannes Hellström rör det sig endast om sekundära rådmaterial i form av skrot. Ja, naturligtvis, för den här är ju inte skapad för att täcka för den här skiten alls. Det är ju inte det. Det hörs ju eh, nästan inte på, på vad som uttrycks från myndigheten själv alltså. Ja, det är ju... Ja. Och, och Han uppger och dessutom att materialet kom ju faktiskt inte från de områden som är pekat ut som riskzoner. Ja, men då så. Erikson ringer klockan? Inga mutor? Ingenting sånt där. Så jag vet inte. Och, och, och så vidare. och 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 så så vidare, vidare Det går inte att fälla de här för någonting, i något någonting sammanhang Verkar det vara liksom en, en del av samma mönster? Verkar det vara som att den här jävla Kansen, eh, den här hydran har spridit sig över hela planeten? Verkar det vara så? Verkar det inte vara så? Jag svaret är givet. Jag hörde ett unisont vrål från långt bort, det är ett avgrundsdjup nästan. Alltså. Hela helvetet kokar. Alltså. Ja, det, det är ju jätte, jätte speciellt, alltså i, i det här läget när våra medier börjar uttrycka sig så här. Det är ju inte precis vad de har gjort. Alltså. De flesta människor tycker så här kan det väl för fan inte gå till. Liksom? Det kommer i öppen text nu. Alltså. Men det går inte. Hade det inte varit läge att säga, göra det, eller uttrycka det så här tidigare? Då hade det runnit av. Det var för dålig botten, helt enkelt. Det hade rasat rakt igenom bara. Mm. Det är ju lite sådär speciellt, alltså. Ja... Och förordningen har alltså fått kritik för att vara verkningslös av flera skäl. alltså. Människorättsorganisationen Sweetwatch pekar på att korruption gör det svårt att säkerställa dokumentationens äkthet. Jaså, det var som fan alltså. Den internationella organisationen Global Witness kritiserar även att lagen inte omfattar alla konfliktmineraler och helt saknar reglering av ädelstenshandeln. Nej. Det är alltså ett riktigt jävla... Ja, oh, som en kuliss alltså. Men det var värst. Oj, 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 oj. tänka sig. Vi hade ingen aning. Nej, men så är det ju naturligtvis. Kobolt, som är en viktig komponent i modern grön teknik, finns till exempel inte med på listan, trots att majoriteten utvinns i den konfliktdrabbade Demokratiska republiken Kongo, där den kopplats till brott mot mänskliga rättigheter och barnarbete. I fjol importerades hela 371 ton kobolt i Sverige, enligt Tullverket. Förordningen bygger på amerikansk lagstiftning som kom 2010, och då var inte koboltfrågan riktigt i ropet på det sättet som har blivit senare förklarar Peter Åkerhammar. Jaha, vad är det här för jävla goj alltså? Att det får fortgå, vad konstigt. Det, det, är, liksom, det är nästan som man tror att eh, det finns institutionaliserad korruption och det här var ytterligare en sån instans som skapades för att ge sken av att det här gick han till under riktigt ordnade former ja, ja. i den humanitära stormaktens tecken. Mm. Så ja. ja, Den moraliskt dygdiga Moder Svea. Ja. Hon är inte alls någon sjöka från Babylon. Nej, det är hon ju inte. Nej. Ja, som sagt, det handlar inte om partisk kontroll över regeringspolitik. Det handlar om befolkningens kontroll över regeringspolitik. Det handlar om att människor ska se och förstå. Hur fan ska människor kunna fatta beslut om de inte förstår vad det är som händer? Det är ju det. liksom. Om det ska fattas beslut av regeringen så vill det till att människor i en tillräcklig omfattning förstår vad det är man fattar beslut om. Det är ju liksom inte skitsvårt exakt det här. Det går inte att gå ut och göra. Det måste tänkas. Problemet som vi står inför idag, det har tänkts för lite helt enkelt. Och Det är ingen idé att en massa vilsna själ springer runt och gör en massa saker som de ändå inte vet vad det har bäring på i princip. Alltså man måste ju ändå förstå, vad är problemet i de här? Sammanhangen. Och när det börjar komma monsterräntor och sådär, då börjar vi närma oss någonting som säkert är väldigt oväntat. Nu kommer alla bli väldigt ledsna. Ja, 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 ja. ja det är lite speciellt alltså. Och lite mer personligt ansvar eh, kan nog vara bra här. Alltså inte önsketänkande illusioner alltså. Det är upplysning till vidare ledning och upplysning. Det är inget annat. Det här är inte skitsvårt. alltså. Antingen går vi under tillsammans eller också så ja, reder vi ut det här. Det finns liksom inget annat. Jag menar, man ska inte tro att inte Vladimir Putin och Recep Tayyip Erdogan och Xi Jinping och Donald Trump att de inte har någon aning om vad de håller på med. Det, det är inte så det är. Det måste man förstå nu, någonstans. Ja, lite speciellt faktiskt. och eh, Det här med amerikanska centralbankens penningpolitik, eller den svenska centralbankens penningpolitik. Det, då säger man det skapar kaos och turbulens i den globala ekonomin. Och ja, så sagt och, och, vad måste man göra i de här sammanhangen? och, och Det här med, med dollarhandeln och dollarn som handelsvaluta på världsmarknaden, eller världshandelsvaluta. Och, Ja, oh. Det här är ju som sagt, vad är problemet här egentligen? I alla de här sammanhangen? Jo, det är att det finns en finansiell belastning som för länge, länge, länge sedan har passerat plimsollmärket I de här sammanhangen, alltså det är skuldmätnadspunkten vi pratar om här alltså. Mm, nu växer den ackumulerade räntekostnaden exponentiellt. Nu måste det till en väldig massa nya pengar bara för att, eller skulder då, räntebelastade skulder, för att likviditetsförsörja kostnaden för de tidigare skulderna. Och det här växer ju fort nu alltså. Det här håller inte på så länge till. Det är alldeles säkert. Mm. Kom med läsningen då. Nej, för om inte du fattar det här så det är det likadant om en stund igen. Det är bara så. Och Den här gången kommer det att gå mycket mycket snabbare för nu finns det många, många många fler som tänker sko sig själva och vara med för att få åt sig av det där. Då. Mm. Och det kommer bli mycket, mycket sämre, mycket snabbare för väldigt många. Så är det. Ja, det får man kanske tänka lite på. Och tänka lite på, det kan man också göra när det gäller den interna kampen i Centerpartiet efter valet och det är väldigt bråkigt säger man där och det är väldigt konstigt säger vi då och, och tänker lite så här i de här sammanhangen på FRA-lagar, Annie Lööf och, ja, och Stureplanscentern och Federley och sådana här grejer alltså. Mm. Och det här med härska genom söndring eller dividet, alltså ja det gör vad det gör och, och i Olika sammanhang, men det gör åt alla håll i alla fall när det gäller moderna krigets asymmetriska strategiska insatser, det är helt säkert. Och det här går ju sådär med det svenska valet, det verkar ju bli lite rörigt alltså. Det verkar ju det alltså. Så när det gäller Centerpartiet så har ju Annie Lööf klivit av här och det är ju nästan strömhopp det där alltså. Och, och Det kan man väl kanske förstå att Annie Lööf gör. Det här läget. Det är väl kanske ingen idé. och Hon försöker kanske gömma sig bakom den turbulens som kommer nu. Så också, för ja. Eftermälet har i alla fall klara tendenser att bli olustigt för Annie Lööfs vidkommande. Det kan man inte liksom komma runt. Det går inte att komma runt extra. Ja. Efter Centerpartiets... Ja, vi kan säga så här också, en sak som vi minns och bör dra oss till minnes var när man sålde Centerpressen. Så där alltså. mm. och de här 3,5 miljarderna man fick var ohemult mycket pengar. Alltså. Och, och de här pengarna... Ja Som Centerpartiet har ju väldigt förmöget gäng. Det där alltså. mm. De har ju kvar mycket pengar. alltså Vad ska de göra av dem? Ja, för någon partiledare har de ju inte. Och efter Centerpartiets katastrofala och Annie avgångsbesked väntar en intern kamp om framtiden, skriver Svenska Dagbladet. Tre strömningar står mot varandra, det kommer att bli väldigt stökigt internt, säger en källa inom Centerpartiet. Alltså, Centerpartiets stora bakslag i valet slog ner som en bomb internt och känslorna är starka. Men EU-parlamentarikern Emma Wiesner säger att hon inte förväntar sig att anelöv nu skulle lämna partiledare-posten. Det är blandade känslor och jag tror att vi är många som hade förväntat sig att hon skulle sitta kvar längre på posten, säger hon. Ja, men, men ja, som sagt, det är ju som det är nu här och det finns ju ganska så säkert goda skäl till varför Annie Lööf väljer att agera som hon gör. Alltså det här med FRA-lagen och omröstningen till det där. Det, uh. Det var lite som det var trots allt. Alltså. Det får man nog tänka på och komma ihåg faktiskt. Det är Bra att minnas sådana här saker. Och det är ju trots allt så här, antingen finns det en motverkande planering mot den djupa staten och den är koordinerad mellan de parter eller intressenter som agerar på det globala planet. Eller också finns det inte det. Då är liksom allting är bara liksom, då kan vi lika bra börja göra saker istället rent bara ute och, och gräva gropar eller sånt där. alltså. Mm. Då, är det liksom, då är samhället slut nu. och Det kommer inget annat. Det finns inget utrymme på det viset. Men nu är det inte så. Alltså det ska man också ha klart för sig. Det är inte så. Och det, det handlar om att tänka, det handlar om att förstå. Det handlar om att omvärdera de egna känslogrunderna. Och och det gäller alla. alltså. Hela tiden. Alltid. För alltid. Så. Mm. Ja, som sagt, även Reka Tolnai, ledare för Centerpartiets ungdomsförbund säger sig vara överraskad. Jag, jag, jag såg inte det här framför mig. Det var inget som diskuterades. Som hon själv sa, bestämde hon sig igår kväll? Ja, men det kanske är så att det inte var så att hon berättade allting. Faktiskt alltså. Både jag och SUF vill rikta ett jättestort tack till Annie Lööf och, henne för hennes, insats och hennes insatser under, svenskan är, ju den är under 11 år. Hon, hon har varit en jätteviktig kraft, mm, det kan man nog säga. Ja. Redan på fredag påbörjades en analys om varför det gick så dåligt i valet. Ja, det här valet är ju vad det är också. Och man kan väl säga så här, att det inte skulle befinnas inom ramen för den här stingoperationen. det är helt uteslutet nu alltså. Helt uteslutet. Mm. Och Vi ska nog inte bli helt förvånade om det visar sig att det inte är nog med att de här partiledarna avgår strömhoppsvis. Alltså. Nah. Det kan ju vara så att det kan, blir kantboll ut också. När det här har nötts mellan skål och väg hundratusen miljoner gånger. Eller så. När folk förstår att det där med 107 procents röstdeltagande i, i, i Tullinge Botkyrka där det närmar sig gränslandet för oseriöst. Till och med en svensk som simmar i Atlanten och inte ser land måste upptäcka det är vatten. Det är bara så, liksom. Mm. Det, går, det går inte längre. Och, och det som jag sagt tidigare, det blir tvång till slut i det här. Det blir tvång. Så det finns inget att välja på. Det är bara att börja tänka och bita i det sura äpplet. Punkt, jävla slut. Inte skitkomplicerat. Om jag säger som så, alltså. Socialliberalerna som främst vill samarbeta vänsterut med Socialdemokraterna, det är ett gäng. Då. Så det är centerbunderna som vill prioritera att vinna tillbaka landsbygden och som tycker att partiet hamnat snett i bränslefrågan. Och så det är det nyliberalerna då som vill samarbeta högerut och drömmer sig tillbaka till Alliansen och Stureplan. Det kommer att bli väldigt eh, internt stökigt och bråkigt framöver, i den här källan. Vem som efterträder Annie Lööf är en öppen fråga. En som länge pekas ut som kronprins är f.d. den ekonomisk-politiska talespersonen Erik Källström som lämnade riksdagen förra året. och Källström där har mig veteligen aldrig sagt ett ord om skuldmätnad eller ackumulerad räntekostnadstillväxt. Eller något annat centralt essentiellt begrepp som är avgörande för all vidare logisk diskussion. mm det är ju konstigt alltså. Men de har ju 3,5 miljarder. Det skiter väl dem i helt enkelt. Mm. Ja, det blir perfekt för honom att komma tillbaka i det här läget där Centerpartiet inte sitter i regering med Socialdemokraterna utan där han kan bygga upp något nytt, säger en källa som tycker om Källström då. Andra namn som nämns är den nuvarande ekonomisk-politiska talespersonen Martin Ådal, Elisabeth Tand Ringqvist, som nu ser ut att komma in i riksdagen, tidigare SUF-ledaren Hanna Wagenius och EU-parlamentarikern Emma Wiesner. Enligt Wiesner själv är det alldeles för tid att prata om efterträdare. Jag hoppas att centerpartister runt om i landet eh, inte drar förhastade slutsatser utan låter eftervalsanalysgruppen jobba innan man ställer krav på förändring. Ja, det är frågan om det. Det här med partier, det är ju vad det är. Liksom. Det är ju inte det, utan det viktiga är ju liksom att befolkningen förstår vad det här är. befolkningen styr regeringen, det är ju så det är. Och, och Det här med folksuveränitetsprincip, då, utan maktdelningsfunktion. Eller princip. Mm. Det, det, det är kanske ingen höjdare. Och det här med att ha monarki, då är, ja, det går väl lite bort va? Jag tror det är lite urtida helt enkelt. och Det finns anledningar som har med abolition och sånt här att göra. i Det här. Mm, jag verkar lite sådär halvsvagt alltså. Men jag tror ju för den sakens skull att uh, rättssystemet i delar behöver inte vara helt jävla värdelöst. Och vi, vi ser ju det på de här åtalen som kommer kom nu, till exempel mot Björn Hurtig. Och vi ser att... Ja, I alla fall ser det ut som att Petra Lund inte är helt, helt jävla tappad. Vi ska väl inte skriva under för hårt på det än. Alltså. Men det, det, det finns lite anledning till hopp i den delen. i alla fall Och Det måste någonstans också vara på det viset att några måste ha varit vidtalade tidigt i det här. Och, och att det skulle vara sån jävla otakt på går det, går antingen ut på att sänka Petra Lundh eller också så är hon faktiskt på plats av en anledning. Det är ju lite så det är. Och, och då kan man väl säga så här att utifrån att åklagarämbetet faktiskt spelar en helt centralt avgörande roll inom ramen för rättssystemet och dess verksamhet, så verkar det ju lite snett planerat att men det är klart om man hellre vill ha kanske till exempel då, amerikansk militärlagstiftning som vägledning för det här. Och det är klart att det är kan man ju ha ett tag då, där, och under delar kanske till och med också. Mm. Det kan man ju ha. Det här med Hurtig är speciellt, alltså, det där har knappast skett med helt fullt stöd i, eller i svensk lagstiftning. Det verkar jävligt konstigt. Och det verkar att så det bara räcker alltså. Mm. Ja. Det kan man nästan tänka sig att i fallet även med, med politikerna. för det var ju avlyssning där, det var danskarna tror jag, som upplät sitt eller sin telekominfrastruktur, för amerikaner avlyssnar svenska politiker. Det kanske var några stycken, alltså. Det kanske var så att man avlyssnade ända ner på partinivå. Man kanske till och med har, då så att säga, dokumenterat det här valfusket på ett sätt som kanske rent av liknar då det man har gjort i USA. Men det handlar då alltså om folkbildningen i det här, att folk måste faktiskt förstå Själva processen, det här med valsäkerheten alltså. Ja. Det är bättre att man inte behöver avslöja vad man röstar på än att valet blir rätt och riktigt. Så har ju vi i Sverige. Vi har ju hellre valhemlighet än vad vi har signerade och verifierade valsedlar. Som kan stämmas av mot röstlängderna. Och då kan det ju bli lite tokigt som i det här Tumba-Tullinge-fallet alltså. Mm, 107 procent valdeltagande. Det har varit i USA också naturligtvis men ja, det är inte riktigt uppe så ändå. Det verkar precis som att det, det taktar ju så här. Det går ju liksom någon form av parallellitet i det här. Så, som man kanske inte ska underskatta betydelsen av i så måtto. Det kan vara så. Helt jävla säkert. Ja... Och En som tycker Annie Lööf har landat i rätt beslut är Julia Eriksson, ordförande för Centerstudenter, som skriver på Twitter att det finns utrymme för förnyelse. Ja, det kan man ju kanske trycka då. Eriksson har varit öppet kritisk mot partiets samröre med Socialdemokraterna och anser att Centerpartiet varit för dåligt på att utveckla ny politik. Hon skyller på att samarbetet med Socialdemokraterna har slukat för mycket resurser. Och jag vet inte vad jag ska säga i det här alltså. Ja, visserligen har de 3,5 miljarder vad det kan röra sig om och sånt där fortfarande. Men, men, äh, mm. men tror människan på allvar att det här är någonting annat än ett spel för galleriet som går ut på att upprätthålla det här systemet som verkar till, det, eller till den djupa statens fromma. Då kan man säga så här, då är hon kategoriskt totalt olämplig. Har hon inte begripit vad det här är för någonting ännu? Då, då ska man nog... Det är som att ge en femåring en laddad pistol. alltså. Man kan säga att det är inte är på alla håll och kanter. det är så. Nej, det är bara så. Ja och ja, Det är jättetufft att sitta och förhandla med en regering när man själv inte sitter i den. Jag har jättestor respekt för personer på kansliet och ledamöter som suttit i de här förhandlingarna. Ja, Men, men det har tagit jättemycket tid, alltså, säger hon innan Annie Lööfs avgångsbesked. Julia Eriksson tror att det kan vara nyttigt för Centerpartiet att under den kommande mandatperioden sitta i opposition och välkomna eftervalsanalysen. Ja, det kan man ju tycka. Men utan partiledare och sådana här grejer och tre falanger som krigar med det Det känns som att det blir nog mest bråk om pengarna. Där. Alltså det andra kan vi nog känna... Ja, det är lite obsoleta aspekter, helt enkelt. Ja, då blir det ingen partiledare där. då kanske. Mm. För Det måste ju ändå vara något som kan ena de här olika falangerna. Istället flaggar man upp då nu att det, det är olika falanger. Mm. Hur går det för Liberalerna? De klarar sig. Bra? Ja, Mår bra. Hälsa ja, morsan. Nej. Ja, men, vad... Tänk om de trillar ur, då? Tänk om det är felräknat? Eller fuskat? Eller nåt. Ja. ja... Socialdemokratin är ju liksom ett mer ett säkert kort. De har ju, så att säga, 70, har 70 år av klanderfritt beteende i historieböckerna mm. Och luta sig mot. Mm. Ja, ja. Men Sverige ska bli ett föregångsland för Ukraina mm. som ska avnazifieras och demilitariseras. <laughs> ja. Ja, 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 ja. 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 Det är bra att Centerpartiet låter analysera det här, tycker en reka och, och ja, Jag för, hoppas och förväntar mig, helt ärligt, att man faktiskt vågar vända på varje sten när det kommer till vad som har påverkat det här valresultatet. Det kanske man inte möjligtvis vill veta, utan man kanske ska vara lite krass och konstatera att de tidigare valen kan ju ha varit så. Vi ska inte utesluta i den möjligheten totalt, alltså att det har förekommit valfusk förr i svensk historia. Mm. Det är ju trots allt viktigare att ingen behöver tala om vad de har röstat på. Redan där måste man nästan känna så här. Men fan vad är det så jävla viktigt? För det enda det jag skulle kunna tänkas vara viktigt för det är att man håller på med valfusk så de inte kommer ihop. Så säger så här. Men vi har ju, vi åtta röster i på det här och det är bara nio röster. Varför fick vi inte rätt liksom? Mm. Men det går ju faktiskt inte att kolla nu när de här valsedlarna inte är signerade och verifierade till sin, till sin signatur. Mm. Är inte det speciellt, kanske? Jag tycker det är lite speciellt. faktiskt. Jag, ändå, jag, men det är småaktigt av mig. I och för sig. Ja, vi får se vad valanalysen säger. Alltså, och, men Däremot får Centerpartiet alltså ta in det sorgliga faktumet att över 20 procent av Sveriges befolkning har röstat på SD. och Det är ett misslyckande för alla. ja Det kan man väl kanske säga också om det är så att det är så. och, och Det vet ju inte vi i det här. Men, men visst, det, det är en väldigt stor andel av befolkningen som inte förstår de geopolitiska aspekterna på utvecklingsläget just nu, globalt. Så är det ju. Och tror att vi klarar oss undan resten av världen och de tycker att vi håller på att exploatera deras ungar liksom för att, att plocka fram Wolf, gran, eller Wolf fram ur, ur jordytan. Då. Det, och, och Vi kan bete oss hålla på och ställa till krig och elände och finansiera ISIS och så vidare. och så vidare och så, Finns det aldrig någon möjlighet att utkräva ansvar då? Eller se till att det finns avhållsamhet i saken genom rätts, möjliga rättsliga påföljder. Det, det är ju liksom, det är lite grann som vi läste upp här, som vi tog upp nyss. Här. Alltså, det här är ju fan en uppmaning till svenska globalister och bete sig som de gör. Man får ju nästan intrycket att det kanske är till och med så jävla illa att det är de globalistiska intressena som faktiskt ligger bakom de här lagstiftningarna och som genom de politiska partierna har sett till att lagstiftningen ser ut som den gör. Medan folk då i allmänhet har en uppfattning om att nej, det är tvärtom alltså. Ja, det, det är precis som man säger, det är inte alls då Arsenalsgatan 8C som har hållit i taktbinden i de här sammanhangen. Nej, det är inte det. Det är... det är hjältemodiga politiker som står upp för det här. Och ändå så har vi aldrig hört någonting om någon kritik mot det här. Den djupa staten kritiseras inte överhuvudtaget. Det, det finns ingen liksom. Det, det är länder som tjattrar. Det är, Alltså, Ryssland har, och, och Sovjetunionen har aldrig haft några problem med någon djup stat överhuvudtaget. Och I något som helst sammanhang. Kina har inte heller det. De har visserligen en president nu som håller på att slänga som uttryck om att den senaste tidens tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det har de förvisso alltså. Men, men det, det är ju bara liksom ett, ett utfall av förvirring. Eller så, kanske. Ja, jag vet inte. Vad vet jag? Ja... Som sagt, det händer massor med saker. Men det här med partipolitik, alltså, det är ju jättekonstigt. Det är ju ett filter bara, mellan människorna i befolkningen och den politiska makten. Där sitter ett parti, en partisering som går ut på att hålla kampen levande mot de andra. Alltså Det finns ju en ganska uppenbar risk skulle jag säga att de här politiska partierna faktiskt koordinerar vilka frågor som passar bra och vilken typ av retorik som passar det debattklimat man vill ha i landet för en viss given tid alltså. Och de här utvecklingstrenderna är naturligtvis absolut inte planerade och koordinerade redan. Så kan det ju inte vara, för då hade man ju behövt planera och koordinera det här strategiskt om man skulle, om man skulle motverka det, alltså om det skulle finnas någon sån kraft alltså. Mm. Och det där som vi läste upp där om Mike Pompeo. Det där, det, sånt är ju liksom... kan man titta på allting och visst det stämmer ju men, men det kan ju inte vara så för då hade ju någon sagt något. Det fattar ju vem som helst alltså. För det kan inte vara så här ruttet och dåligt. Sverige, Sverige är ju bra alltså. Det är en humanitär stormakt liksom. Mm. Ja, det får man, ju, man får tänka på det där alltså. Och Vad man också kan tänka på är de här med kronkolonierna, alltså det här med Five Eyes. Och Det visade sig då lite sådär halvspeciellt alltså att eh, Australiens dåvarande premiärminister Scott Morrison, han eh, var lite omsåkrings kring i de här sammanhangen helt enkelt. Med, med den här ubåtsaffären som man blåste av med Frankrike. Och, och Vem tjänade egentligen på det där? Det vart lite förlängda uppgraderingsavtal med ubåtarna, det var alltså Sverige och Australiens ubåtar... Det kan man säga så här, Den frågan har inte sett ljuset mm. av verkligheten till fullo ännu. Det återstår en bra... och Det finns massor med saker i det där. Alltså. Ja, det gör ju det. Och det är liksom ingen liten soppa, det där. Alltså, det här med gryningsräder, man kommenderar militärer från Kocken, så, hey, men Oj, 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 oj vad konstigt det här va? <håglar> ja, ja. Ser man inte planeringen nu i det här då, och hur det här gick till och då, då börjar det bli lite illa ställt. Alltså, då börjar den här ignoransen och dumheten se nästan patologiskt betingad ut helt enkelt. Och I september förra året tillkännagavs Australien, och USA och Storbritannien det trilaterala Aukus pakten då. Samtidigt skrota Australiens dåvarande premiärminister Scott Morrison också ett franskt ubåtsavtal på flera miljarder. Vilket resulterade i en diplomatisk konfrontation mellan de två länderna. Och, och vi minns ju det där med han den här hederslegionären och avtackningen i det där. Han har ju väl fingrarna i de här ubåtsaffärerna. Han var ju en sån som tjänade på det där när... Ja, Scott Morrison gjorde så här. Alltså. Så det blir någonstans blir det en exponering i det här som gör att det väcks frågetecken. Alltså kan det här verkligen... Det var fan vad konstigt alltså. Mm. Ja, ja. Australiens försvarstjänstemän som förhandlar med Frankrike om en på flera miljarder dollar hölls i mörker tills en dag då Aukus-pakten tillkännagavs avslöjade ett läckt 10 dokument på fredan alltså idag. Dokumentet är skrivet av Kim Gillis som var inblandad i ursprungliga beslutet och välja det franska budet på de konventionella ubåtarna och kontraktsförhandlingarna med Frankrike. Den tidiga australiensiska försvarstjänstemannen Gillis tillbakavisar nästan alla påståenden, inklusive höga kostnader, som Scott Morrisons regering gjorde mot den franska ubåtsaffären samtidigt som de AUKUS-pakten med USA och Storbritannien. Problemet var att det fanns en alternativ strategi som utvecklades bakom stängda dörrar utanför de accepterade avtalsprocesserna, sa Gillis. Den tidiga australiensiska försvarstjänstemannen sa att Naval Group och Macron-regeringen inte hade fått ett dugg av med delen från de australiensiska förhandlarna om att Morrison-regeringen skulle skrota affären. Det verkar tydligt att det avtalsmässiga teamet som arbetar med oss dagligen hölls lika mycket i mörkret som Naval Group Australia och de franska styrelserna. Ja, så Gillis då. Men det pågår inget spel bakom. Det pågår ingen planering, det är ingen strategi, det är inget sånt. Okej. då kör vi på. Ja... Faktiskt. De 10 dokumenten var skrivet för att de inblandade i förhandlingen och visade endast en handfull personer inom det australiensiska försvarsetablissemanget som var medvetna om att planen med Frankrike skulle skrotas. Gilles sa att commonwealth kontraktchefen då hade utstrålat självförtroende och förmedlat glädje över affärens framsteg vid varje möte. Jag, jag tror att det är helt oacceptabelt när samhällets kontraktschef är utesluten från diskussioner om en uppsägning av kontraktet för vad som nu ser ut att vara, ja, sex eller flera månader, sa Gilles, i en försvarsinsider intervju här. Och Gillis avvisar också rapporter som hävdar att 12 ubåtar från Frankrike skulle kosta mer än 90 miljarder australien dollar då och det är 60 miljarder amerikanska då under avtalet. Alla hänvisningar till uppsägningen med Naval Group av ett kontrakt på 90 miljarder australien dollar är avsiktlig lugn och en total felaktig framställning av programmet, sa Gillis. Avslöjandet kom som ett resultat av att den albanska regeringen inledde en utredning mot förre premiärminister Morrison för att ha ja, havererat den demokratiska processen genom att agera i hemlighet och utan regeringens vetskap. Förra månaden anklagade premiärminister Anthony Albanese Morrison för att undergräva demokratin genom att i hemlighet hålla fem ytterligare ministerier inklusive Hälsa, Finans och Inrikes Ja, fram till... Alltså, hålla i dem, alltså. Ministerstyre. Fram till koalitionens valförlust i maj. Och ja Albanis sa att Morrison var världens första stealth bulldozer. Ja, se där. Det verkar vara riktigt riktig på staten det här. Mm. Five eyes. Five eyes. Ja efter det att det franska avtalet kastades bort i förmån för AUKUS-avtalet med kärnvapenbåten dumpade Frankrike och Australien från sin lista över strategiska partnerskap. Alltså, då Paris stämplade skrotningen utan föregående samråd eller varning som ett svek. Alltså. Eh, enligt AUKUS-pakten skulle den... Ja, det är också sån här grej som man, man tänker sig. Det heter faktiskt Royal Australian Navy. Alltså. Ja... Det fanns ju en Viceroy tidigare, alltså vicekung. Mm. <laughs> ja, men vem är det som är...? Eh. Ja, Det verkar ta fart, det här, efter Elisabeth II, salig gång. Eller salig gång. eller vad det nu är för någonting. Mm. Ja, ja, det är lite speciellt. Alltså. Och. alltså. Enligt Augustpakten skulle Royal när vi får amerikansk och brittisk kärnreaktorteknik för att bygga ubåtarna på sina varv. Till slut hoppas Gillis, som bekräftade att han skrev det tio sidor långa dokumentet, att australier kan återfå den här relationen med Frankrike såväl som att återfå sitt rykte som ett land som verkar med integritet och ärlighet. Ja, det är ju som att säga så här, att då vill det nog fan till att man gör bokslut med den djupa statens närvaro i landet. Det kan man väl säga. Utan vidare jävla spisning. Så är det. Jaha, och det visar sig då... Eller i alla fall, det naturligtvis går inte att säga att det är så, för man har inte varit där och sett det då, på det. viset. Och Då kan det även då vara teater, i och för sig, men det verkar ha varit lite bilstrul. Helt enkelt. Det har varit lite bomber. i Spränganordningar i anknytning till bilar, alltså, avsedda att skapa olika effekter. Alltså de två... Ja, Vladimirarna som har varit utsatta för de här grejerna, det har inte, inget era har lyckats med någon större framgång, då. Om man säger. Det är då Vladimir Putin och Vladimir Zelensky som har haft strul med bilarna i de här sammanhangen. De kommer samtidigt. Jag vet inte om den optiken går att ta miste på. Vem fan kan det vara? Det är inte Ukrainas befolkning i alla fall som ligger bakom det, det är helt säkert. Det är kanske är den ryska befolkningen. Men då skulle de väl inte ge sig på Zelensky? Nej, det skulle de inte göra. Nej. Det är ju konstigt. Fantastiskt. Det är härligt med fredagar, tycker jag, i det här. Och eh, ja, det här med SCO som har... På, eller som pågår nu, Shanghai Cooperation Organization, alltså. Det är en liten diskret historia, alltså en, en blygsam församling på hela taget. Alltså det, det är i de här sammanhangen man verkligen ser då att Sverige är ju en stormakt, inte bara ur det humanitära perspektivet, utan vi är ju faktiskt en riktig bjäse, alltså. <laughs> Ja, ja, vi bör stödja varandras ansträngningar för att skydda säkerhets och utvecklingsintressen. Det är viktigt att förhindra försök från externa krafter att provocera fram färgrevolutioner och gemensamt motsätta sig i inblandning i andra länders inre angelägenheter under vilken förevändning som helst, sa ingen mindre än Xi Jinping vid SCO-toppmötet i Samarkand. Alltså. Ja, vad fan ska man säga om den? Alltså, det är ju märkligt, alltså, de här retoriska litanierna. Att de, det, går ju, det är ju som versrader nästan, alltså som går igen, alltså. Refrängen. Det är liksom en känd refräng på melodin numera. Kan det finnas en tanke med det? Kan det finnas en avsikt med att använda samma språk, samma språkbruk, samma ord samma intonationer, tyngdpunkter i satsbyggnaden. Mm. Kan det vara så? Kan det, eller var det bara slumpen igen? Alltså? Ja, det kan, vara så. det kan vara så. Jaha. Och toppmöte för Shanghai Corporation Organization har ägt rum den 15 och 16 september i Uzbekistans stad Samarkand och evenemanget har, del har, del har deltagit ledare för SCOs medlemsländer och observatörsstater och andra inbjudna gäster. Shanghai Cooperation Organization har gått in på sin andra och sista dag. SEO-ledare kommer att delta i ett gruppfoto i på och sen håller ett möte där inte alla medlemmar kommer att närvara. Det kommer att hålla ett möte för alla medlemmar senare och de kommer också att underteckna deklarationer som bekräftar de deltagande ländernas ståndpunkter i de viktigaste regionala och globala frågorna. SEO grundades 2001 och efterträdde i Shanghai Five-gruppen, grundad 96 alltså. Och nu har nio medlemmar Oh, har ni nio medlemmar, Indien, Kazakstan, Kina, Kyrgyzstan, Ryssland, Iran, Tadzjikistan, Pakistan och Uzbekistan. Alltså. Mm. Afghanistan, Vitryssland och Mongoliet är observatörsstater, Azerbaijan, Armenien, Kambodja, Egypten, Nepal, Qatar, Turkiet och Sri Lanka är dialogpartners. Iran ansökte om att bli fullvärdig medlem vid SEO-toppmötet i DeSambique i september 21 och anbudet från Saudiarabien som lanserades vid samma toppmöte är fortfarande oavgjort. Ja, I år ansökte Vitryssland officiellt om att bli medlem i SEO som fullvärdig medlem och jag vet inte, vad ska vi säga? Det säger väl någonting kanske. och Man kan väl säga så här. Det är en oåterkallelig förändring som sker just nu. Det kan man tänka på faktiskt. Och det här är möjligtvis planerat. Möjligtvis alltså. Inte helt säkert, men lite grann faktiskt. Ja... Det är spionistiskt, helt enkelt, tycker Alen då. Ja, det är ju konstigt. Varför säger han så? Ja, ja. Och regeringen slopar skatterabatt för serverhallar efter 1,3 miljarder, går DI ut. Och det spelar ju egentligen ingen roll i den meningen. Vad är det för opinionsbildningsmässiga effekter? för Det kommer en massa röster nu. som vad ska vi säga, Det är inte så jävla glättigt på eh, ja, den djupa statens beundrar sektion, alltså på läktaren. Nej, äh, nu smakar det skit i munnen. alltså mm. och, och Det är fan inte roligt om man har haft fingrarna i. Alltså för Den här jävla geofencingen den verkar kunna ställa till det. alltså det verkar vara så alltså. Ordentligt alltså. Mm. Jag tänk på sådana här konstiga saker. En del saker ser de visst jättebra, andra saker ser de inte alls. Fan vad tokigt. Och ingen vet ju egentligen hur mycket de har kört. Och, och det här med lagerhållningen, det där molnet, vad finns det egentligen ens? Äh? vad står det någonstans? Parkerar det på nätterna liksom? För, förtöjer man det någonstans? Eller, kan det flyga ut i rymden? <laughs> Ja, ni vet ju själva. Liksom. Ja, som sagt, det är speciellt med en bild på Mikael Finansminister Daenberg då. Ja, ja. och ja, Kina kommer införa sanktioner mot toppchefer för amerikanska försvarsföretag i Rightly on Technologies och Boeing Defense då. för att ha sålt vapen till Taiwan. Och det var ju konstigt alltså. Mm. Men som tur för är för de bolagen så har ju då underlivsporslinet kontroll över det här. Ja, ja, det, det är perfekt alltså. Det är perfekt. Ja, ja. Jaha, och eh, vad ska vi säga? Kjells arvtvist olöst efter fem år. Han kritiserar att advokatfirman. Ja, vad var konstigt. Alltså, under de fem åren som har gått advokatkostnaderna fortsätter att ticka på. Och nu uppe i 100 000 spänn. Pengarna dras från dödsbot. Alltså, det är väl aldrig så att advokater sätter sådant i system? Alltså. Det, det skulle ju de aldrig göra. Alltså, de är ju liksom beroende av det här anseendet. Mm. Och svenska rättssystemet. Men vi kommer tillbaka till... Herr Hurtig, alltså. Den, den är fan obetalbar. Alltså. Och, eh, ja... Mm, som sagt, mycket speciellt, alltså. faktiskt. Och. Eh, det här med underlivsporslinets tondövhet. Det blir ju lite grann så där att eh, han ska göra någonting som... Men ingen annan vill göra eller kan göra på det sättet. alltså, Man måste ha en underlivsporslinsfigur alltså. <laughs> Court by the balls alltså. Mm. Så är det. Och det, det. Man kommer inte runt det alltså. Det är bara så. Jaha. Och nu annonserar Ryssland att man kommer med en... ja Eh, vad ska vi säga, en eh, ersättningsverksamhet till Nord Stream 2 alltså. Oh. Power of Siberia 2-rörledningen. Och oh, ja, det är lite speciellt alltså, faktiskt. Mm. Man planerar att öka till Kina. Och sen får väl västvärlden stå där den står då, då i det här. Mm. Men problemet är ju alltså att de globalistiska intressena faktiskt har intervenerat överallt. Det mm. kommer att slå tillbaka. Så är det också. Helt jävla säkert. Jaha. Och... Eh, ja. Det är strategiska beslut, alltså. Det är bara så. Alltså. Det är en strategi nu vad som kommer att ske. Och ingenting annat. Och vi har ju använt oss i det här landet av det här med politiska kulisser till tårögd leda alltså. Och folk köper ju den här jävla rappakaljan. Mm. Fast den sakliga grunden är helt jävla värdelös alltså. Mm. Det är helt otroligt. Alltså man tar krig mot terrorismen, när börjar terroristerna. Var det någon jävla liksom, i, i några sammanhang? Det var någon, någon flygplanskapning och någon historia där, tror jag. Och sen var det någon jävla ambassad. lägg ut, legg ut, legg ut jävla byfån och håll käften! liksom. Mm. Var det, vad heter han? ho. ho, ho. Mm. Ah, ja, ja, ah, någonting Holmström. Okej, okay, så Mm. Hur var mina med den här straffen för de där? Va? Det varit hårda straff. Mm. Ja, men alltså... Ja. Telub-affären. Jaha, nähä? Var det militärradar Ja. Jaha, var Robot 70 också? Ja, ja. så alltså, de spred sig sen över... Jaha. Vad ja, fan kunde vet veta det? Var... Ja, Lockerby där också. Ja. Men tjena, liksom. Oj, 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 oj. Mm, en av fem som visste du om Hej och hå, liksom. Alltså, det var ingen Bomb Nej. Detonation, så det spränganordningen var intakt. Ja Hur fan gick det då? Och så vidare. Jaha, på Malta var det något. Ja, det satt ihop med det där. Ja. Mm. ja. Det där är liksom... Det är långa stories, men det är samma soppa hela tiden. alltså. Terroristinkubator sa ju Recep Tayyip Erdogan i de här eh, sammanhangen när det gäller Sverige och terrorister alltså. Och vad kan han ha menat? Det var ju massa saker i, i de här sammanhangen. Och vi har haft det här chattret med Miljöpartiet och, och Gråvargar. Och vi har haft den här, um, vad heter han nu då... Jasr Han som, är i Barbara Spektre där alltså, på bilderna ja Yasir Khan var nog vad han hette. Hans farsa var väl i svängen också. Han är någon jävla upprorsmakare i Thailand alltså. Oh, fan alltså. Jaha. Jävla latsch. och På tal om försvarsindustrin. Har Thailand något med Sverige att göra försvarsindustriellt? De producerar mycket som Sverige behöver. Nej, alltså det tvärtom. har Ja, ja, ja. Vi säljer en massa grejer lite alltså. Inte övervakningsutrustning och sånt eller? Det är inte just det vi satsar på där? Jaha. Nej. Nej, de vet bara vad de ska leta ändå hela tiden. <laughs> där kan man snacka att de kan ge offensa. Det kan man ju. Ja. Mm. Det, det verkar så, så som att thailändarna kommer aldrig att fatta det där. Alltså. De blir bara förvånade att de alltid lyckas dyka upp på fel ställe. Sådär. Ja, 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 ja. Och som sagt, det är viktigt att vi fortsätter att aktivt motverka ytterligare krafter som försöker organisera färgrevolutioner i SEO-länderna, då, sa ju Xi Jinping. Och det här är ju en del av samma sak då, med, med, med svenskt internationellt deltagande, skulle man väl kunna säga, för att vara lite art. Och det här nya partiet Nyans kommer ju då från Växjö och Växjö var ju den plats där Telub-affären började. Och, och det här var ju lite speciellt och de som inte har tittat på det föreslår att de gör det och titta gärna på de här KU-förhören också finns på nätet och så läser man in sig på det där och det är klart att man, alla kan inte ha den här kännedomen om de militära personliga personer som har varit inblandade i det här. Men man kan säga så här att och om man lägger bara lite energi på det, där då ser man, får man ju se liksom en, en, en ja, färgmålning så här. Men, men det är ju helt otroligt liksom. i helvete? Ja, det är då man förstår att nej, det kommer aldrig att sägas någonting någonstans någon gång i det här. Det gäller ta med fan allt från, ja, jag vet inte vad alltså. Till ubåtar. Alltså, men så. Det, det är ju liksom bara den grejen. Mm. Faktiskt fantastiskt. Ja, hur som då... Nyans hävdar ju då valfusk och Nyans kommer alltså från Växjö. I det här, det tog sitt säte där här förleden när man började med den där firman. Och, <hör> det här är lite intressant, och det är idag, tror jag. det är. Och och det går ju tillbaka till telub som så nu har infiltrationen infiltrerats för länge sedan. Alltså den här infiltrationen man har gjort. och, med den här, och Varför säger man då från Recep Tayyip Erdogans sida att det liksom är en terror terroristinkubator? Och det får man faktiskt svar här på i den här artikeln. Då. Och Det är lite sådär halvspeciellt, får man nog fan sig. Och Fattar man inte nu, då fattar man nog knappast någon gång. Ja Det är klart man gör, men alltså det... Ja. Hur som helst, då när den här infiltrationen som påbörjades där någonstans vid ja, Först måste det finnas terrorism med etablerat begrepp så att säga och sen måste det finnas en part. då i Det här och det och var libyer då som gick någon gymnasieutbildning då, i radarlära och sådana här grejer. och kort från de här. Det, det, det ska ni titta på. Det är fan speciellt alltså. Det kan man säga. Och lite milt. Och där har det sen då blivit en liten cell då. Sån här... <laughs> sån sektaristisk extremism. Men var inte det förresten de där som 1920 typ? Ja, eller efter Arabiska upproret där. Och, och med, ja, Rashid och... Ja, Sharif och familjen Saud. Och. Ah. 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 Ja, det var ju dem ja. Det ah. var ja, konstigt som fan alltså. Och, ja, Den här infiltrationen som man har placerat då i eh, Växjö. Då, den har infiltrerats. Infiltrationen har infiltrerats av någon annan. Då. Det är, alltså, eh, Precis som när Ramsam Kadyrov infiltrerade Isis. Alltså, Isis hann ju liksom inte ställa dojorna på sanden. Så kom det tjetjener och ville erbjuda sin hjälp och vi är med på den här grejen. Liksom. Ungefär som det här brukar jag säga att ja, men man ska göra en hemlig grej och så är man två man som så, så, pratar om en hemlig grej i skogen. Och den ja, är, är känslig på något Så dyker det upp en tredje gubbe och jag vill också vara med på det här. Mm. Men så. Ja. Och eh, ja, det här har... Eh, pågått en bra stund. Så alltså när Ramzan Kadyro infiltrerade Isis då i det här sammanhanget då så, så kan vi vara fullständigt förvisa om att Nyans fanns i Säck för att hamna i på sig i det här. Det, var liksom, det här är ju långt senare. Och, Ja, partiet Nyans höll en presskonferens i Kista på onsdagen. Ledaren Mikael Juxel inledde med att hävda att partiet utsatts för valfusk. På valkanslierna har man inte velat ta emot valsedlar från oss, säger Mikael Juxel, utan att precisera vilka valkanslier det rör sig om. Och han hävdar vidare att han har i mejl fått bekräftat att valkanslier, valkanslier i partiet med att partiets valsedlar inte har kommit med. Partiet kan komma att överklaga valet, säger han. Expressen har tagit del av alla incidenter från årets val som rapporteras från Valmyndigheten till valadministrationen. Partiet Nyans förekommer i sex fall. I Köping blev en väljare upprörd över att det saknades valsedlar för partiet. Väljaren erbjöds en blank valsedla att skriva partiets namn och han lämnade lokalen då, står det. Från Helsingborg finns fem rapporter om att en person försökt påverka väljare att rösta på partiet när främst främ, incidenterna är polisanmälda. Ja, och, eh, det är ju som, som det är då. Inför förra valet var Mikael Juxel ett av Centerpartiets toppnamn, det som vi pratade om nyss, alltså passande nog, men tänk vad konstigt. Och, men uteslut efter avslöjandet om att ha haft samröre med den ultranationalistiska turkiska organisationen Gråvargarna, därmed med Mehmet Kaplan och det här, som ni kanske kommer ihåg. Året där på han Partiet Nyans, som särskilt riktar sig till minoritetsgrupper. Partiet har bland annat ställt sig bakom en kampanj som gör gällande att socialtjänsten systematiskt skulle omhänderta barn på oriktiga grunder och att man skulle diskriminera minoritetsgrupper. Nyans vill också att det räknas som ett hatbrott att kränka profeten Muhammed. Ja, man måste ju liksom göra både det ena och det andra. Man kan väl säga så här att, att socialtjänsten systematiskt omhänderta barn på oriktiga grunder kan ju ljuset av det här med barnhandel och den här adoptionscentrumverksamheten som Ulf Kristersson har förestått. Det kan man ju säga så här, det känns ju som att det ligger i farans riktning. Och folk som är här som flyktingar, de har ju inte så att säga, ja, den administrativa grund som krävs för att motverka Stockholmsbyråkratin. Det är ju liksom, det är ju ett skämt för fan liksom. Det är ju inte kattens lek med råttan ens alltså. Det, det är ju, ja, alltså, det är klart att skulle det finnas, den typen av hantering inom statsförvaltningen. ja, Vilka skulle drabbas då, tro? Av det här med barnhandel. För barnhandel finns. För det är ju de här på flykt som utsatta för det där. När sker det? Liksom, hur går det till? Det sker ju tydligen. Jaha. Mm. Men det skulle aldrig ske här. Nej, det skulle ju inte det. Det skulle ju inte göra det. Det är ju det som är grejen alltså. Mm. Det är därför jag säger så här återkommande varje gång, hur många gånger som helst. Det handlar om kritisk självrannsakan. Det handlar om att våga ifrågasätta sina egna känslor, och värderingar. Man vill ju inte tro. Det är obehagligt att konfronteras. Ja, men, ja, men jag tycker ju om honom eller henne. Ja, Såna där svinerier det är ju inte klokt. Men, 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 men hur ska det gå med mig, då? som tycker om den personen? Ja, hur ska det gå? Det kan man verkligen fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Och ja, I somras rapporterade Dagens Nyheter att ungefär var sjunde kandidat på Nyans riksdagslista är dömd för brott. Alltså, en av de här personerna är Bashir Aman, Ali, som stod på plats nio på listan och nyligen avtjänade flerårigt fängelsestraff efter att ha tömt al-Azharskolan på över 10 miljoner kronor. Även Mikael Juxel själv drömts för brott. År 2009 dömdes han av en turkisk domstol till ett villkorligt böterstraff för att ringa misshandel, enligt en domstolshandling som Sveriges Radio har tagit del av. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl inte så mycket att be för. Liksom. Det är ju vad det är, alltså. En kommun där partiet skulle kunna komma in i Botkyrka söder om Stockholm. I det preliminära valresultatet redovisas inte hur många röster som partiet Nyans har fått. Men kategorin övriga partor, partier där Nyans ingår har fått 3,0 procent av rösterna, att jämföra med 0,26 procent 2018. Spärr för att komma in i kommunfullmäktige är 2 procent. Men partiledaren själv som står högst upp på vallistan är inte skriven i kommunen, vilket är krav för folkvalda politiker i fullmäktige. och Åtminstone är han inte än. Man kan skriva sig i kommunen en vecka retroaktivt, säger han. Men, men det vill jag helst inte göra, jag har inte bestämt mig än. fortsätter fortsätter då Kan det vara så här att det här är liksom en liten exponeringsmission? Det skulle ju kunna vara det. Ja. Jag menar, det, om, om jag var chef för eh, vi säger, islamverksamheten på planeten, muslimerna... Mm. Och Det sa jag eller började tjata om för över tio år sedan. Så sa jag så här, det här med den här sunnisekteristiska extremismen. Det är ett problem för islam och muslimerna att hantera. Det är bara de som kan hantera det här. Och De förstår att om de inte gör det så kommer det här att sänka den religionen. Och Det är trots allt så här, det får man också acceptera att vi har inte kommit så långt i alla händelser eller ur alla perspektiv. Att helt klarar sig utan rättesnören. Det är det inte. Därmed är det inte att förespråka någon religion hit eller dit. Men det bästa är naturligtvis om individen klarar sig helt själv. Alltså Då behövs det inga lagar eller någonting- men, men dit är det väldigt långt, så det kan vi bortse ifrån helt enkelt. Under det resan dit så, så får vi nog finna oss i att ha eh, vissa så att säga, strukturer som verkar ledande för människor som inte ändå trots nödvändigheten av egen tankeverksamhet väljer att, ja, det skiter de i alltså. Mm. De vill bara ha det enkelt. Mm. Ja, ja, det är ju mycket speciellt alltså. och... Eh, Enligt folkbokföringslagen ska man alltså göra en med att Skatteverket inom en vecka efter man flyttat och då gäller den nya adressen från den dag man har angett att man flyttat in på den nya adressen. Det är olagligt att skriva sig på en adress där man inte bor. Alltså. Partiledaren återvänder under presskonferensen mycket till anklagelser om att partier motarbetas smutskassa, att både i röstningsförfarandet men också av medier och andra partier. Samtidigt verkar Partiet Nyans bli det största partiet utanför riksdagen och skörda framgångar i flera utsatta områden i Göteborg, Malmö och Stockholm. Där har Nyans kampanjat hårt och riktat sig främst mot muslimer, alltså. eller till muslimer riktar de sig säkert. De riktar sig nog inte mot muslimer, det låter lite dumt alltså. Mikael Juxe själv sa att koranbränningar som Rasmus Paludan och hans parti dramkurs har riktat många muslimers uppmärksamhet mot nyans, alltså eller till nyans. Mm. Tänka sig. Mm. Tänka sig, ja. Vem ska hantera den sunnisekteristiska extremismen? Nån som har en legend om sig själv, alltså. En historia, ett narrativ. Mm. som skapar trovärdighet i den meningen måste det vara. Mm. Och som sagt, det är upp till islam och muslimerna att hantera extremformer som egentligen bara är billiga kulisser för samma gamla vanliga sketna kolonialvälldsintressen, alltså den djupa staten. Tänk så fan dumt det kan bli alltså. Ja, en av sympatisörerna visade sig innan valet var den ökände klanledaren Hashem Ali Khan i Göteborg. Han uppmanade dagarna före valet sina väljare att lägga sin röst på partiet. Det är ett demokratiskt land och alla får tycka vad de vill, säger Mikael Juxel. Ja, i Botkyrka vill partiet, om de kommer in, framförallt driva frågor som rör kriminalitet och skola. Och, mm, kan man väl säga. Mikael Juxel vill att misslyckade kommunala skolor ska tas över av stiftelser och bli friskolor. Ja, det där kan man ju säga är en bra grej att säga nu, alltså. Och, och man kan nästan säga att det förefaller som att syftet är det rakt omvända, faktiskt. Och, och vad då misslyckade kommunala skolor? Hur, hur fan kan det bli en misslyckad kommunal Skola. Det får ju under inga omständigheter hända. Vad är det som måste hända då? Det måste gå att ut utkräva ansvar någonstans, kan man tänka, ifall det blir så. Mm. Ja, så kanske jag. Så kanske jag. Jaha, om det blir muslimska såna här skolor är skolor det upp till huvudmännen. Sa han på presskonferensen och Då kommer ju svensken och, och tycker vad då ska vara muslimskolor. och så vidare, så vidare eh, Ja, de engagerar sig i skolorna, Tydligen, skolväsendet. Det verkar ju så. Man kan få det intrycket. Vad mm. ja, men fan, vi ska inte ha några jävla muslimskolor. Ja, men eh, vet du vad? Om du tar och engagerar dig i den här misslyckade kommunala skolan. Och se till att det går att utkräva ansvar för eventuella misslyckanden. Ja. Då kanske det blir annat, tror du? Tror kan det vara så? Man vet ju inte. Kanske värt att prova. Du engagerar dig... Ja, ja, men jag har kört i hockey varje dag. Ja, men, vad fint är det är. Ja, vad bra. Ja. Bra, bra. Då har du bidragit till samhället. Fint. Ja, det finns eh, ja, skolor i utsatta områden där 60% av eleverna går ut utan godkända betyg. Alltså. Och yxer riksdagen i mot Socialdemokraterna som man menar har drivit en antimuslimsk politik. Och som på grund av det förlorat väljare till partiet. Framför, framöver kommer partiet att riksa in sig på EU-valet. Alltså, det verkar ju väldigt liksom som upplagt i den meningen. Ja, Det är ju fan konstigt egentligen det här med den här sunni extremisten och terrorist... Ja, terroristinkubatismen, ska vi säga så? Ja, inkubatorismen kanske. Ja. Mm. Det är konstigt. Det är inte riggat. Nej, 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 Men då vet vi ju det. Det är ju skönt. liksom. Som sagt alltså. Och ja, det gick snabbt det här med nyzeeländska republikdrömmen, det försvåras av maori-avtal alltså. Och man kan väl säga så här, det gick snabbt att det här började spåra, för... ja. Men det här med... positiv särbehandling alltså. Det måste vara ett av de bi mest billiga och löjeväckande opinionsbildningstricken i världshistorien, ta med fanas, alltså Minoritetslagstiftning och sådana grejer. Vi har fem stycken i det här landet. Hej och hå, liksom. Ja Det ska inte vara någon jävla likabehandling där de var första. Alltså, ja, men fine, Men om de nu är så, de då, ja. Då kan man säga som så att då, Ja då det allmänna är ju inte allmänt då. Ifall det andra är enskilt. Ja, inte för deras de enskildas vidkommande i alla fall. Så borde det, inte vara. det kan inte vara både och. Liksom. Äta kakan och har den kvar, det kan inte vara möjligt ens. Alltså. Det är, ja. Och eh, drottning Elisabeth den andras död har gett nytt liv åt debatten om att ska avskaffa monarkin på Nya Zeeland. Det här, ja, Nya Zeeland, gammal kronkoloni alltså. Five eyes, igen. Alltså. Igen, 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 igen. Det verkar komma tillbaka. De där underrättelsetjänsterna verkar speciella. Vad ska vi med dem till? Ja, som sagt, ni har hört det förut alltså. Ja, det är ju lite så. Det är som sagt, Justitieombudsmannen ser risker med ökad användning av hemliga tvångsmedel och det kan man ju säga är, är en rätt så given utvecklingsriktning i de här sammanhangen. Mm. Utökning av hemliga tvångsmedel. För, för det kan ju vara så här att en utökad användning av hemliga tvångsmedel kan ju så att säga föra med sig att tjänstemän på en inte alltför övergripande nivå får för sig att göra sitt jobb. Liksom. Och, och Det skulle ju i så fall innebära en risk då för chefer högre upp i strukturen. Mm. Så är det också. Om det är någon som fortfarande lever i villfarelsen om att vi är inte redan avlyssnade precis i vart enda jävla avsnitt som bara går alltså, då får de ju för fan ja då får man tänka om lite grann helt enkelt mm. men vad än detta jo justitsombudsman Per Lännerbrand ser risk med utredarnas förslag om utvidgade möjligheter till hemligt tvångsmedelsanvändning för de brottsbekämpande myndigheterna enligt JO saknas också en utföljd motivering och fördjupande analyser av förslagen som lämnats av utredarna jag tänker om det vore så att man ska kunna avlyssna myndighetsutövningen av den enkla anledningen att den ska inte kunna korrumperas. Nu är det ju lite annorlunda här. Nu är det korruption rakt igenom, så att säga. Men det får inte exponeras. Det är ju den här exponeringen man försöker motverka i det här. Ja, och JO inleder med att konstatera att utredningen tycks ha haft ett tydligt myndighetsperspektiv och hänvisar till den utförliga redogörelsen av de brottsbekämpande myndigheternas behov. Ja, samtidigt saknar JO empiriskt underlag till stöd för att det skulle finnas ett sådant påtagligt behov av utökade möjligheter till hemlig tvångsmedelsanvändning. Ja, vi kan väl säga så här, det är väl ingen instans som... Vi har ingen space, space force här, som har allt. Och för övrigt har vi ingen lagstiftning att falla tillbaka på när det gäller att rensa det här skiten. Det går ju inte ens att fälla folk för brott mot mänskligheten och... och ja. Alltid, det är alltifrån mutandet av presidentdöttrar till... ja, va, barnarbete när det gäller framställningen av våld i under förfärliga former helt enkelt. Alltså, det, är ju, det finns ingen gräns, alltså, det är hopplöst. Alltså. Eh, Justitieombudsmannen eh, ja, pekar på att det, det är flera förslag som presenteras av utredaren tidigare har utretts men aldrig lett till några lagändringar på området. Inte sällan för att åtgärderna bedömts innebära ett för stort integritetsintrång. Jo, men den delen, eller vad ska säga, det kortet är ju så att säga, överspelat vid det här laget. Med, med så sagt, Encrochat och geofencing och, och så vidare. Och så vidare Det vet ju alla nu. Mm. Men Vad är det han vänder sig emot här egentligen? Mm. Det är kontrollen av kontrollen alltså, som han vänder sig emot. Mm. Oh. Det är ju som sagt, det finns ju granskningskommittéer i USA av en anledning i de här sammanhangen. Mm. Det är ju så. Inte utan anledning. Men vi har inte riktigt så. Vi har ett, ett förvaltningsväsende, en Stockholmsbyråkrati som ser till att det här håller tätt, helt enkelt. Kom ihåg den här eh, spelexperten, och professorn där som när det gäller riggade fotbollsmatcher. Ja. Det gick fan inte av för hackor alltså. Och Stockholmsbyråkratin gick inte heller av för hackor sedan 350 år tillbaka. Nej, det gjorde inte det. Mm. Som sagt och eh, ja. Det här är även förslaget att utöka katalogerna av brott där hemliga tvångsmedel kan bli aktuella under förundersökningsstadiet. <laughs> ja. Myndighetsmissbruk eller så där, kanske. Eller? Mm. Korruptionsbrott. Mm. Jaha. Mm. Tänk om domstolarna skulle avlyssnas. Mm. Det skulle inte vara så bra. Nej, nej. Bankerna, kanske. Mm. Mm. Underrättelsetjänsterna. Mm. Ja, ja. Men det är viktigt att hålla i spakarna. Alltså Det får inte vara någon annan som kommer åt det. Man kan säga att det nästan är väldigt känsligt. så det inte det här är det rätt uppenbart nu? Jo, det är det ju faktiskt. Alltså. Enligt JVM måste det krävas mycket starka skäl för att utöka brottskatalogerna på det här sättet. alltså Ja, det är ju faktiskt jättekonstigt. alltså Ja Undrar varför. Alltså. Mm. JO ställer så också frågan till utredningsförslag om att åklagare ska få fatta interimistiska beslut om bland annat hemlig datavläsning som gäller rumsavlyssningsuppgifter och tillträdestillstånd för installation av tekniska hjälpmedel i syfte att inhämta sådana uppgifter. Alltså. Ja. Detta då det inte presenteras något underlag som visar hur ofta avlyssningsmöjligheter går om intet på grund av... Dröjsmålet tillståndsprocessen. Nej, det kanske skulle se lite dumt ut om man... Så att säga, när vi försökte avlyssna den här åklagaren, och vi försökte avlyssna den här rådmannen och vi försökte... Ja... Lyssna på det här justitierådet, alltså. Men... det, det Ja... Men kanske inte ska... Ja. Han blev inte fälld sen. Vi var helt uppenbar ja, klara på det här med... Nej, som sagt. Och ja... Som sagt... Eh, mm, det är viktigt att lagstiftarna anlägger en helhetssyn på den frågeställning som ska behandlas. Så den här delen av rättssystemet i den här saken förefaller väl kanske ha en lite sviktande moral i den meningen att det handlar ju någonstans på sista raden om att verka för samhällets bästa i den meningen. Och nu är väl inte kanske just juridik den skolbana, eller vad man ska kalla det för utbildningsbana, som skapar de skarpaste filosoferna. Alltså de, ja, om vi ska kalla det för då, emotionellt, självförståelsemässigt mest utvecklade individerna. Så Det kan man nästan vara rätt så säker på faktiskt. Ja, och det här med... Ja... Space Force, som sagt. Avlyssning. Mm. verkar ligga i tiden lite grann där nu, alltså. faktiskt. Det ja, hände ju någonting där. Ja, det var nog någon, någon som twittrade lite grann om det där. Alltså. Mm. Det togs bort och så. Alltså Konstigt. Alltså. Ja, det är ju lite så. Och man verkar från Epoch Times sida ha ja, kommit fram till att eh, Covid-19 faktiskt var tillverkad i land ungefär som vi läste från början. Och det här Mike Pompeo och sådär, men, men det är ju inte så mycket att diskutera Men det har inte, man har hållit på det och inte pushat det så mycket. Men nu så. Nu är det Red oktober snart. Ja, det är det ju. Det är det ju faktiskt. Det är speciellt får man nog säga. Och eh, mm, Det går allt tyngre att komma runt allting helt enkelt. vill Maxwell, Epstein, Miladen och så vidare. Samhället vittrar sönder alltså. Och eh, Ja, det är ju speciellt alltså. Och, och, någon arvsskatt tänker nog inte kung Charles Spaniel pröjsa helt enkelt. Och, och det är klart att Eh, det gör väl kanske att eh, i alla fall en rätt så stor del av den brittiska befolkningen tycker att det verkar vara en bra kille. Det, där. Mm, det, är, nog inte, det är läge för det, helt enkelt, just då. nu alltså opinionsbildningsmässigt. Ja, det är ynkligt, helt enkelt. och Något annat som är ynkligt är Alexandra Pascalido Hon kom på sig själv med reflexmässigt rensad bokhyllor och garderober, saker på myrorna. Och tömma skåpen på åldersinda kryddor och packa väskor. Dottern frågar ska vi flytta? Flykten sitter i benmärgen säger, jag. benmärgen säger jag. Eller tänker jag. Och så tänker jag på alla de som saknar flyktvägar. Och tänker hon på. Och ja, vi kan väl bara säga så här. Hon dansar en sommar. Något annat har aldrig varit frågan om. Nej, och eh, ja, om det är skrattretande eller sorgligt eller hur man nu väljer att bedöma det. Det är väl upp till en var kan man ju tycka också mm, i det här. Det är helt enkelt ynkligt. Så. Och eh, ja, underleverantör till den djupa staten, Daniel Ek, då, Spotifys då, han satsar på vapentillverkning numera. Och ja, vad ska man säga med regnmetall och eh, AI-utvecklaren Helsing oh. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Den optiken är vad är och han är techmiljardär. Och sen behöver vi inte säga så mycket mer i den delen helt enkelt. Han har inte gjort ett skit själv helt enkelt. Det har skötts från annat håll då. Och ja, miljonavgift för missvisande börsinformation om avtalspart alltså. Och ja, som sagt, den där teatern är vad den är nu. Det handlar om att människor ska förstå att det här kan man så att säga inte hålla på med. Och Kunder ville säga upp elavtal och bolaget stängde telefonsupporten. Och vi har tagit upp det där. Och Välkommen till verkligheten, sa Kristersson. Alltså. Ja, det är ju så också. Vad fan förväntar man sig nu? alltså? Har man fortfarande inte fattat att det här är jordens, genom tiderna, mest korrumperade land avseende institutionaliserad korruption? Ja, då har man inte fattat någonting. Det är bara så. Och Därför finns också jordens mest korrumperade industrialister, alltså globalister, i det här landet. Det är inte heller en tillfällighet. Det är inte det. Sen kan man ju tycka att det inte är så, men det är inte så i alla fall. Helt enkelt. Och Som sagt, det här med 107 procent, alltså, det börjar alltså bli brott om då undan det hårda tvånget som kommer annars, om att inte väljer att börja tänka nu och förstå det här. Alltså. Mm. Och, och då kommer ju naturligtvis folk hamna i affekt om det kommer. Att tvånget inneför före, den frivilliga tanken. Då, då kommer det bli ett motstånd och då kommer det vara hårt i den ända det som trycker på helt enkelt. Och ja, vad fan ska man säga egentligen? Det kommer att eh, bli som det ska, det finns ingen möjlighet. Och mycket av det här handlar ju om den verksamhet som pågår inrikespolitiskt i USA just nu. Det är ju så. Och ja, chockhöjda priser när ruttet monopol slår till alltså. Ja, Eon chockhöjer priser på fjärrvärme och går på kollisionskurs med sina största kunder i fastighetssektorn. Det är ännu ett bevis på systemfel på energimarknaden där kortsiktigt styrda företag äger monopol. Och, och, och det här är alltså Dagens Industri. Mm. Ja, men vad ska vi säga? Nu är det rak text ju. Ja. Nu är det kort, rakt och enkelt också. Men det andra måste föregå det här, annars blir det här meningslöst. Då hänger det i ingenting. Det finns inga referenser som ska utgöra värdet på informationsladdningen, eller värdeladdningen på den. Information som kommer. Mm. Det här är inte jävligt svårt nu. Och, och Därför kommer det också gå jävligt snabbt här nu, närmsta tiden, det är bara så. Jaha, Ukraina massgravar i Isium minst 440 dagar. Det är fantastiskt det där. Jag begriper inte så mycket om sådana här saker. Och, och, det står så här, minst en massgrav har upp, upptäckts i Isium söder om Charkiv i Ukraina. Det säger president eh, han bilolyckan där, eh, Vladimir Zelensky i ett videoklipp, enligt Reuters. I alla fall. Butja, och, och nu tyvärr Isium. Ryssland lämnar döda efter sig överallt och måste hållas ansvariga, säger han. Eh, AP. Alltså då på plats Isium, rapporterar att en märkning uppger att ja, 17 ukrainska döda soldater alltså. Jaha. Mm. Men alltså jag fattar inte det där alltså. Jag var väl liksom rätt så på kant med, med, med officerskolan till och från kan man väl lugnt säga. Men, men, men såna här saker, även om det var liksom mycket sådana där grejer som jag tyckte var inte så bra. Men, men inte så genomtänkta kanske. Men, men det här vet jag inte, så det här var något, något annat alltså. Om man nu säger att man gör en, en, en anfallsinsats, alltså. Eller, ett invasionsföretag. Alltså fullskaligt dessutom, om man uttrycker det som från så. Ja, Handel, Paasikivi och, och, och såna här. De, det är fullskaligt. Alltså. Mm. Okay. Mm. Men alltså, men var någonstans i det här eh, kommer det liksom det skede när man står och gräver massgravar? Försöker man gömma liken då och tänker att det ska man inte se sen? Då. Satelliterna ser inte långt där, eller? Aha. Men när gör man det då? och varför gör man det? Är det en sanitetsfråga? Liksom? Eller vad fan är frågan om? Mm. Jag vet inte riktigt. Eller är det så här att den här typen av konstiga ja, övningar alltså... Det här är lite grann... Alltså, Hagström är på hugget här. alltså. Hagström på hugget alltså. Han, han tänker så här... Tänk om man obducerar kropparna och kan bestämma ungefär när de dog. Tänk om det var före februari 22. Ja, för Det går inte att förklara varför man får för sig helt plötsligt att man ska gräva massgravar. Det där är ju helt omöjligt att förstå. alltså. Det, åtminstone borde väl det väl en... Man, man borde vara liksom tycker att det här ska bli en Ukrains angelägenhet eftersom det är anspråktagande av ukrainska resurser. För det här kriget pågår ju fortfarande. Att då ryska trupper skulle avsätta resurser för att gräva ner ukrainare. Ja, men här förstår man inte att det är något väldigt märkligt med det, ja då är det väl inte så konstigt att vi har det som vi har det. Men om man förstår det så i alla fall... Ja då blir det lite märkligare i alla fall. Mm. Ja, ja. Och eh, ja, det är ju som det är nu med elever och sådana här saker. Och eh, det här när den här åklagaren skriver en krönika utan en framtid för barnen, vad är då juridiken värd? Alltså, och den, den tror jag är skriven i Dagens Juridik för att eh, verkligen säkerställa att ingen har förtroende för det svenska rättssystemet i onödan. Alltså. Det måste verkligen påvisas att inom det svenska rättsväsendet finns det moraliskt helt havererade människor, alltså, eller i det närmaste kompletta idioter på dessutom inte obetydlig höjd över markytan rent organisatoriskt. Och Det kan ju vara bra att tänka på det. Alltså det är bara vanliga människor, Det är ingenting annat. Och, och, och Tyvärr är det också så att en, i, i många fall, så är det här någonting som är helt enkelt olämpligt. och inte mer lämpligt än en olämplig polis eller något annat. Va? En präst. Det är ju det där alltså. Det är ju det där. Ja. Varför, varför inte ha politiserade sådana här på en gång då? Som, och, och vad är det, vilken politik ska det få vara? Alltså? Mm. Ja, som sagt, det är, det är mycket med det här nu. Sesam, öppnar dig har vi skrivit lite grann om det här med, så att säga, ja, en trollformel i berättelsen Alibaba och de 40 rövarna i ur 1000 och en natt och formen öppnar grottan och de fyra rövarna har här skatter. Frasen refererar med största sannolikhet till hur växten Sesam öppnar sig när den är mogen och släppa sina frön. I överförd bemärkelse har frasen kommit att betyda något som oväntat löser sig. Och det handlar om Riksarkivet alltså, som eh, har... Eh, på något vis verksamheten med arkivvården och det här, det har blivit, det ska förändras på något konstigt vis alltså. och, och om folkbildningen ska ske nu, då är det väl kanske så. Och sen kanske det här är då, om vi kallar det för det, någon form av strategiskt riktad planering. Som koordineras mellan de intressenter som motverkar den djupa staten. Ja. Vem gör det här bättre än den svenska befolkningen själv? slå i Riksarkivets databaser. Det kan ju vara liksom avklassad information där, en avklassificerad information. Men vem vet, vi får se helt enkelt. Och ja, Antingen finns ju den djupa staten eller också finns den inte helt enkelt. Ja... Det är som det är. Det är precis som att den djupa staten borde att tvinga, tvinga Turkiet att agera på ett sätt som skadar den djupa staten. Tänk så det kan bli alltså. Det är ju undligt. alltså. Och, ja, det här med mänskliga faktorn. Vad är det för någonting? Det här med Ringhals där som... Ja, en felaktig driftläggning alltså. Har en förberedelse, har otur. Vad är det för någonting? Ja, Tur, det är en omständighet det kommer till förberedelse. alltså. Mm. Vad är otur för någonting, då? Alltså, det kanske är otur, det där med mänskliga faktorn. Då, så, och, och, vem vill vad, med vilket syfte och varför? Det är inte så svårt det här, egentligen. Bryt i orden, alltså, och tänk. Ja... Det kan man ju tänka på i de här sammanhangen. Och... Eh, Reine Evensson har skrivit en lång drapa med som ett pedagogiskt exempel och, och det kan man, eh, så att säga, studera effekterna av. Och, och det här är en diskussion som pågår då, eh, någon, på någon plats då sådär, uppe i cyberrymden. Och eh, man, man får nog säga så här, det, det är en jättebra text och så alltså. Mm. Men det är som sagt till att anstränga sig nu. Alltså. Det, är det. det är inte bara att tycka när det är för jobbigt att läsa. Tänk om det är viktigt. Tänk om det är viktigt. Mm. Och, och Därför så läste jag den här artikeln i början, här med Mike Pompeo istället för att, ja, så att säga, dela ut den i text. Alltså. Ja, jag saxade ju och la till så där, så som vanligt. Då, men, mm. Det är mer talspråksmässigt nu. Alltså. Mm. Tänk på det, alltså. att läsning är, som jag sa förra gången... Det är någonting som sker enskilt. På det viset, alltså. Då är man ensam i sina tankar. Orden måste vägas, mätas. Mm. Det är viktigt, det är så viktigt. Jaha, och ukrainska kvinnor blir ja, tvingade in i prostitution alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju som det är. Och Nancy Pansy, hon tycker att det är, gör väl ingenting om man ja, åker runt lite helt enkelt. Mm -hmm. Det är inte utan att man undrar exponeringsmässigt, vad är det där för någonting? Vad är det hon ställer till för några opinionsbildningsinsatser. Vad är i syftet med det där egentligen? Verkar det där lite överdumt helt enkelt? Jo, det gör det. Det gör ju det. det gör ju det Och eh, ja, som sagt, Klarna handlar under regulatorisk luft, lupp i USA. Och de som inte har förstått att Klarna är faktiskt någon form av projekt i de här sammanhangen när det gäller folkbildning får väl ta och tänka en gång till alltså. Ja, vad ska vi säga om det här med elpriserna idag? Jag vet inte. Det är det som det är. Och det är som sagt det är monsterräntor på gång här. Alltså. Det är monsterräntor, alltså. Ja, monstriskt, helt enkelt. Monstriskt värre. Och jag tror väl någonstans att vi kan väl nöja oss där. Det går ju inte att köra, så att säga genom allting nu för det, det händer för mycket. Alltså, så. Men å andra sidan, så att säga, det gäller ju att få en bild, där man, eller en väv som utgör en bild. alltså ett så att säga, En övergripande förståelse, ett perspektiv på sammanvägningen av alla saker som händer. Det är ju så det är. Och, och det tror jag väl kanske är lite i mättnadssammanhang tillräckligt vid det här laget, alltså. skulle jag kunna säga. Och med det, kära vänner, så är väl den här veckan till ända så långt. Och Vi har, som sagt, några nya format på gång i de här sammanhangen, och vi får väl se när vi sjösätter det här, men det blir väl inte inom, eller det blir väl inte så här månadsvis bort. det blir inte kanske en vecka ens heller. Men närmsta dygnen så, så kommer det nya varianter helt enkelt. Och med det, kära vänner, får jag önska er en fantastiskt trevlig helg. Och det här är fantastiskt roligt att göra tillsammans med er. Ni är jordens bästa internetpublik, utan någon som helst jämförelse. Och tack för allt ni gör och trevlig helg på er.